Nordnet Live sponsras av Nasdaq, AMF och Nordnet Markets. Då har klockan slagit 11.00 och vi skriver onsdagen den 10 maj. Det har blivit dags att kicka igång Sveriges största sparevent. Mycket välkomna till Nordnet Live 2023. Nordnet was born in 1996 from an idea as simple as it was revolutionary. To take trading out of bricks and mortar branches and offer it online. Giving ordinary people the power to grow their savings on their own terms. Customers loved it. The traditional banks hated it. Through the years, we grew outside Sweden to help customers save better in Denmark, Norway, and Finland as well, living up to our name as a digital platform for all the Nordic countries. We added derivatives, international markets, and built a fund supermarket. We launched a modern private banking offering, digital advisory services, and we're the first bank in the Nordics to take trading from desktop to mobile. We paved the way for flexibility and cost efficiency within pension savings and created the unique investment community, Shareville. The list goes on. All accessed on our constantly evolving platform where usability and simplicity is at the core. We're always transparent. No hidden fees or complexities in the fine print. But first and foremost, everything we do to drive better returns for our customers. We're as passionate about them as we are about our company or savings in general. Because what is good for customers is good for us. We continue to challenge structures and enable growth by building the best platform for savings and investments. Our founding principle of democratizing savings and investments drives us to this day. And if there's one thing we've learned, it's this. Becoming rich is not a goal in itself. It's about independence, security, realizing your dreams, and taking control of your financial future. Nordnet Live 2023 har precis rullat igång och här står jag, Johan Tidestad, tillsammans med mina programledarkollegor sparekonom Frida Bratt, investeringscoach Aram Mustafa och Martin Ringberg som är Sverigechef på Nordnet. Och vi har ett par härliga timmar framför oss här i studion med många intressanta profiler ifrån sparande världen. Det här eventet har ju undertiteln Boom eller Doom, nya tider ger nya möjligheter. Och det här ämnet ska vi prata med våra gäster om. Men jag ska faktiskt börja lite grann här med mina kollegor. Frida, hur är läget? Du ser med tillförsikt på dagen antar jag. Ja, men jag är superpeppad. Det här är ju Sveriges största sparevent. Mm, det är ju det. Ara, vad är din känsla? Är du taggad inför dagen? Jag är debutanten här, så att, jag ser verkligen fram emot den här dagen och gäller att visa framfötterna. Mm. Och Martin, Nordnet Live, det har ju blivit något av en tradition för oss på Nordnet, eller hur? Stämmer. Det är till och med 10-årsjubileum i år, så att, gäller att vi gör det extra bra idag. Exakt. Och vi ska ta en titt på dagens agenda här, det schema vi har framför oss och visa er alla vilken intressant och inspirerande samling människor vi har lyckats få ihop. Ni ser hela agendan bakom oss här och på era skärmar. Vi ska inte gå igenom den i detalj, men Ara, är det någon punkt som du ser extra mycket fram emot här under dagen? Ja, egentligen alla mina punkter. Jag ska prata om både råvaror och investmentbolag och så ska jag grilla Martin. Mm, utmärkt. Frida, det är ju ett fantastiskt program, eller hur? Om jag skulle tvinga dig att plocka fram en potentiell god bit, vad skulle det kunna vara? Ja, men det är ju svårt, men jag ser jättemycket fram emot att prata om fastigheter i det här läget. Det pratas väldigt mycket om det. Inflation och räntor med bland annat Riksgäldens generaldirektör Karolina Ekholm. Och sen kommer ju Niklas Wykman hit, finansmarknadsminister. Ja, det ska bli mycket spännande. Jag är väldigt glad att vi lyckats få dem båda hit. Superkul. Mm. Martin, du kommer ju återkomma som en av gästerna lite längre fram i programmet. Vad ska du prata om då? Yes, då kommer vi prata lite om nyheter och saker och ting som jag tycker man ska hålla koll på när man är kund på Nordnet. Vi utvecklar en rasande fart och vi ger en liten uppdatering om det där. Jag ska uppenbarligen bli grillad.
Ja, du skulle bli gillad. Det ser vi mycket fram emot. Och vi ska också introducera vår tyckarsoffa dit vi kommer vända oss löpande under sändningen här för att få lite spaningar och reflektioner på det som sägs. Så då säger jag välkommen till Peter Benson som är chefredaktör på Affärsvärlden. Du var ju med redan förra året i tyckarsoffan. Du gör comeback i år. Visst har vi en härlig lineup till eventet idag. Ledande fråga, men ändå. Ja, det var en ledande fråga, men jag får svara ja på det. Ja. Och det finns mycket att tycka om även från förra året och vi har tagit med oss det till igår. Och ja, framåt det. Exakt, vi tar det därifrån. Johan Emanuel, du är ny här i tyckarsoffan. Välkommen hit. Tack så mycket. En kort presentation av dig är väl att du har ett långt politiskt engagemang bakom dig för Socialdemokraterna, riksdagsledamot, kommunpolitiker i Norrtälje, numera entreprenör och företagsledare och mycket engagerad i samhällsdebatten. Var det en rättvis beskrivning tycker du? Jag tycker det var fint. Ja. Hur känns gästlistan här idag tycker du? Nej, jag tycker den är fin. Trevligt folk. Det blir kul. Jättehärligt att höra. Tack för det. Vi kommer som sagt återkomma till löpande under dagen. Och vi ska nu kasta oss på den första punkten som vi ser lite grann som en inkörsport till hela dagens program. Vi ska ta tempen både på världsekonomin och på lite mer plånboksnära frågor tillsammans med en mycket namnkunnig och kompetent panel. Häng med på det! Ja, Frida, då har vi tagit oss bort till soffgruppen här för att träffa våran panel. Och den här punkten har vi kallat för experterna tar tempen, börshumör, inflationsstatus och konjunkturläge. Och vad det handlar om är helt enkelt att vi ska få lite koll på de stora frågor som präglar vår omvärld just nu, eller hur? Mm, precis, och med oss för att navigera i det här området så har vi Fredrik Varg. Du är chef för rådgivande kapitalförvaltning, SEB. Alexandra Stråberg, chefsekonom på Länsförsäkringar och Oskar Ekman, mäklarchef på Erik Penser. Varmt välkomna hit. Tack. Vi ska börja med en första liten kort spaning bara för att värma upp lite grann. Den låter så här. Hur känner ni inför det allmänna läget i ekonomin just nu? Kommer det bli bättre eller måste det bli värre innan det blir bättre? Vad säger du Fredrik? Jag tror det blir värre innan det blir bättre. Alexandra, finns det något hopp? Eller ansluter du dig till Fredriks åsikt? Jag synd börja. Ja. Men det måste bli värre innan det blir bättre. För att annars så kommer Riksbanken köra på. Det måste alltså, konjunkturen måste bli sämre. Är det det som vi pratar om här? Konjunkturen måste bli sämre, helt enkelt. Ja, Oskar, ansluter du till pessimistgänget i soffan? Jag är en aktiehille, så jag är inte riktigt sådär konjunktur hit och dit och räntor hit och dit. Jag tittar på aktiemarknaden och jag tycker att aktiemarknaden just nu är ganska divergerad. Stora bolag klarar sig alldeles för bra. Små bolag alldeles för dåligt. Så att svaret är egentligen att jag tror att om du tar på 1000 bolag på börsen så tror jag 800 har uppsida härifrån och 200 har nedsida. Och det är de små bolagen som kommer att bli vinnarna. Ja, ah, intressant spaning. Bra, nu ska vi sätta våra gäster på ytterligare ett prov. Och det ska vi göra med de mycket uppskattade och populära ja- och nej-skyltarna, eller hur? Ja, det stämmer bra. Vi ska skicka iväg några snabba frågor och förhoppningsvis få lite tydliga och konkreta svar då. Så plocka upp era skyltar och så börjar vi med frågan. Står börsen högre vid årsskiftet jämfört med nu? Ja eller nej? Ja, säger Fredrik. Nej, säger Alexandra. Och ja, säger Oskar. Är det någon som vill motivera? Fredrik? Nej, men alltså, jag tror det blir lite tuffare under sommaren. Men självklart så kommer marknaden bara prisa in de allt lägre räntorna längre fram i USA. Då, så att det är väl det som kommer driva börsen. Så det är lite grann det som Oskar är inne på tidigare. Mm. Alexandra, du är lite mer negativ. Nej, men jag tänker att börsen eller marknaden har prisat in lägre ränta och att vi inte hamnar i en djup recession. Mm. Det vill säga att det här skulle kräva någon typ av perfekt landning av ekonomin. Och det tror jag blir svårt. Ja. Mm. Spännande. Vi fortsätter. Ja-sidan vann i alla fall. Ja, den gjorde det. Eller hur? Ja, precis. Fråga nummer två då om just räntan som vi nämnde. Är räntehöjningarna över nu i Sverige? Ja, det var lite mer tydligt. Nej, vi kommer få se en räntehöjning snart igen då, eller Oskar? Ja, det är ju basscenariot, absolut. Ja. Kanske flera. Samma basscenario, en eller ett par, vad tror ni? Nej, men jag tror en och jag tror att juni eller september, juni sannolikt. Ja. Mm. Jag tror en också, det gäller nu bara att kärninflationen stannar och börjar dämpa sig lite. Då biter ihop ett litet tag till, alltså, det är budskapet till hushållen. Precis. Och nästa fråga då. Gör marknaden rätt som väntar sig räntesänkningar från den amerikanska centralbanken innan året är slut? Ja eller nej? Alexandra, det är tvekan. Ja, där kanske. Ja, ett ja. Vad säger du, Alexandra? Nej, men räntesänkningar, då pratar vi plural. Mm. Och det tror jag inte. Men en räntesänkning? En räntesänkning, tror jag på innan årsskiftet. Ja. Men såklart. Beror lite på hur djup den här recessionen blir och
hur inflationen utvecklar sig framåt. Ja, Oskar, vad säger du? Och det ser vi redan idag med den här KPI-siffran i USA 14.30 som faktiskt är lite hetare än någonsin. Och nu var de här som bedömer hur mycket aktiemarknaden ska gå på siffran lugna sig lite. Det var ju upp 10 och ner 10 beroende på hur den skulle falla ut tidigare. Nu var det 2% upp och kanske lite ner. Så att nu är man lite mer odramatisk på den här siffran som jag kanske tycker är den mest dramatiska KPI-siffran på ganska länge. För nu handlar det om att prisa de här tre sänkningarna som marknaden gör just nu. 25 punkter gånger 3 i USA. Och den måste ju nu falla in ganska bra den här KPI-siffran. Ni sitter som på nålar då inför eftermiddag 14.30. Det blir spännande i eftermiddag. Ja. Spännande. Nördjulafton. Ja. Först Nordnet live och sen ett besked 14.30. Ja. Underbart. Sista frågan då på ja och nej skyltarna. Har bostadspriserna fallit klart? Pratar vi om Sverige igen då. Jaha, nej. Vi ska få se ytterligare fall. Alexandra, vad säger du? Nej, gud, jag har sagt nej på varenda. Ja, jag i alla fall. Så gud, inte... kul att ha det här. Nej, men jag tror väl att, alltså, både också här, vi tror väl att från toppen ner till, från topp till tå liksom någonstans minus 20%. Mm. Å andra sidan har det liksom förvånat lite på uppsidan nu, så att det skulle inte heller förvåna om det planar ut från och med det här. Så nej, lite osäkert ändå. Men Oskar, du ställer dig positivt. Ja, marknaden tycker jag har visat nu att nu är det någon form av nivå där vi har hamnat. Nu har vi faktiskt haft en liten metkrok i bostadspriserna. Eller och det hur? Tror jag man ska ta till sig. Ja. Att vi har justerat prisnivån rätt kraftigt faktiskt senaste året. Eller kanske till och med lite. Det kom en liten signal om att priserna är på väg upp igen. Men du... Nej, jag tror inte på det. Utan vi får inte glömma att det är en enorm dämpning under hela hösten. Och affärerna var tvingade att komma. Så att jag tror att den här fördröjningen av ränteförfallen som kommer här, den kommer göra att det kommer dämpas utan tvekan. Så jag tror det blir tuff sommar för bostäder. Ajda. Men det var ändå en ganska bra inledning på den här punkten. Tycker jag vi fick ett par övergripande spaningar. Nu ska vi grotta ner oss lite mer specifikt. Och vi börjar så här. Jag börjar med dig, Fredrik. Vi hade ju en bankoro tidigare i vår här. Och häromveckan blossade den upp igen lite grann. Behöver vi vara oroliga för någonting här när det gäller banker sett ifrån vårt perspektiv? Ja, så vi har ju ofta en förmåga att titta på det vi känner till och gammal data om man säger så. Det här är ju nytt. Det är som en svans som jag plötsligt slår till här. Och det går ganska fort. Du får inte glömma de här krascherna som har varit i USA. Det är några av de största ever. Det är bara Lehman som har varit större. Men då var det, man är handfast och man är konkret och man kommer med åtgärder. Men det här kommer påverka småbolag. Oskar, positivt till småbolag, det är också för övrigt. Men småbolag och tech är ju ändå de som påverkas mest när bankerna drar i tömmarna. Va? Så att, vi får se vad som händer i USA. Mm, apropå det, bankerna börjar strama åt. Man har ju pratat om den här banken och de skulle kunna ha en åtstramande effekt. Vad säger du om det, Alexandra? Har den haft det eller kommer den få det? Ja, men alltså, vi ser ju att kreditgivningen har gått ner. Och vad det beror på, det kan ju bero på framförallt ränteökningarna. Det kan bero på allmän efterfrågan och det kan bero på bankoron. I Europa och Sverige tror jag att det beror framförallt på ränteökningarna. Men tittar vi i USA så kan vi ändå se tecken på att den här bankoron har inneburit mindre, liksom, mer restriktiva kreditutgivningar trots allt. Mm. Mm. Så att det har nog påverkat och hjälpt Fed. Ja. Vilket också ökar sannolikheten för att Fed ska sänka räntan lite snabbare än vad marknaden kanske tror. Mm. Ja, just det. Men du, Oskar, om vi lyfter blicken lite grann från banker och tittar på aktiemarknaden som helhet, vad skulle du säga att aktiemarknaden fokuserar mest på just nu? Är det fortfarande centralbankernas agerande eller är det den allmänna konjunkturen? Alltså, det är ju ett räntoresonemang just nu som är, det finns ju hela tiden bubblande. Sen så fick vi den här bankoron som jag tycker fick alldeles för stor inverkan. Om man drar ner det mot svenska banker så var det ju en helt osann stor påverkan. Men det skapar också medvetenhet om risk. Det fick en psykologisk effekt Och då ska vi komma ihåg att svenska banker var det bästa du kunde äga under hela hösten. Och när alla kom på det i oktober, sen dess hade ju inte banksektorn egentligen gått upp speciellt mycket. Och när risken blev synlig igen, att det finns risk i bank, så gick ju bankerna kraftigt dåligt egentligen. Så att, jag tror väl egentligen att ur ett ränteperspektiv är det som blir det viktiga att hålla fokus på. Och den spekulationen jag har med marknaden nu är ju att vi kommer att sänka räntor och prata mycket mer om sänkta räntor inom mycket kort. Mm. Och det gör att jag blir mer positiv till ju längre ut på riskskalan man hamnar, ju mindre bolagen är. De som har tagit absolut mest stryk. Jämför en mikrobolag idag, bara med small cap. Kan ta Carnegies mikrocap-index som inte är så mikrocap egentligen, Stillfront uppe i toppen på den listan till exempel. Så finns det ytterligare ett lager med mikrocap som är stendött. Mm. Och där finns det fantastiska chanser just nu. Mm. Om man vågar titta på det. Ingen gör ju det. Nej, ingen vågar just nu. Nej. Men om vi pratar om de lite större bolagen då, Verkstad exempelvis. Fredrik, rapporterna för det första kvartalet visade ju på bra tryck trots allt i Verkstad. Hur går det här ihop med den här dalande konjunkturen som vi också pratar om? Ja.
Ja, men det är framförallt två saker. Det ena är ju förstås valutan. Vi får inte glömma, kan inte exakta siffror, men typ 90% av vinsttillväxten kommer trots allt från valutavinster. Ja. Sen har vi också en höjda priser som vi ser som nu slår igenom i full kraft och det accepteras i marknaden samtidigt som råvarupriser går ner också. Så det här får en positiv effekt. Men vi får nog ändå förvänta oss att det blir lite lugnare framöver. Men självklart blir det här vinnarbolag i en fas där vi får ett uppsving i konjunkturen. Sen exakt när, det är en annan sak. Och det är väl det här som jag tycker oroar. Jag vet inte vad ni säger, men tittar vi på nya konjunkturprognoser och ränteprognoser framförallt, så pratar vi om att den korta räntan kommer ligga på ungefär 3% slutet av 2024. Det är ganska höga räntor. Jag tänker framförallt på debatt kring SBB och bostäder och sådär. Så att det är många utmaningar framför oss. Mm. Ja. Exakt, vi kan ju ta en sån här panel heller utan att prata om inflation. Detta är gissel för vanliga människor och hushåll. Vad säger du, Alexandra? Har inflationen nått sin topp? Har den pikat? Och när kommer den komma tillbaka till Riksbankens mål om 2% årlig inflation? Vad tror du där? Nej, men om man tänker kring inflationen så tror jag att i stort del så är det två saker som behöver samverka för att vi ska få ner inflationen överhuvudtaget. Det ena är ju det vi ser just nu, det vill säga faktiska prissänkningar i termer av globala livsmedelspriser. Du har även lägre fraktkostnader, färre flaskhalsar. Allt det där påverkar ju inflationen eller prisutvecklingen negativt. Men de sista procenten, de kommer vara beroende av förväntningarna. Det vill säga om vi tror på det här målet på 2% eller inte. Mm. Och därför kan det ta lite tid innan det kommer ner till det här. Tittar vi på totala eller generella inflationen så kan man ju tänka sig att den är nere på 2% vid årsskiftet. Mm. Men det är ju framför allt på grund av energipriserna. Mm. Det är den underliggande inflationen som är intressant. När vi rensar bort för sådana här volatila faktorer. Mm. Och då tittar vi kanske andra halvåret 2024, helt enkelt. Ja. Okay. Vi har ju pratat mycket inflation och högre räntor och vad det innebär för bolagen. Liv är inne på lite banker. Men Oskar, jag vet att du har ju säkert pratat en hel del SBB. Ja, idag, eller senaste. Här. Ja, precis. Du var så inne i SBB-frågan. Jag har sprungit hit. Ja, exakt. Det är vi glada för att du hann komma hit. Men därför, jag vet att du var inne i det som du kallade SBB-gate. Ja. Ja. Vad har du att säga? Vad är det som händer? Vad ska du sluta det här? Det färgar hela marknaden när du får problem. Och det här är ju ett... Det blir en snöboll. Mm. Och snöbollen är ju inte bara själva bollen, utan det blir ju små snöbollar, det är ju en lavin. Det kommer ju små snöbollar på sidan hela tiden. Så att det här är ju jättejobbigt för marknaden att absorbera. Och vad gör man när det blir jobbigt? Ja, men då går man bort lite grann. Så att det är såklart det här skapar oro, skapar säljflöden. Ja. Rätt eller fel? Mm. Jag fick flera samtal igår om vad tolkningen är av det här. Och någonstans så måste man ju dra bort det här som vi ser just nu, oron. Och så tittar man på bolagen underliggande och så försöker man fundera på de här rörelserna, och det är supersvårt att göra det. Mm. Så att det är en väldigt intensiv dag, vecka just nu. Mm. Är det för dig också, Fredrik? Vad säger du om SBB? Nej, men det är ju, vi är inne på det. Problemet är ju att man inte fått ner skuldsättningarna. Nu är ju förtroendet är ju totalt skjutet i sank. Ja. Det är ju sällan man kan se en större förtroendekris, och bör man då gå ut till marknaden och be om kapital igen, då får man en tuff utmaning. Så att det är många snöbollar, det är många sidoeffekter. Det kommer påverka både fastigheter, potentiellt banker förstås, även om inte vi har de problemen här i Sverige. Va? Så det blir tufft för SBB framöver. Ja. Ja, många intressanta ämnen. Tack så mycket, bra spaningar. Avslutningsvis, hur ska man som sparare bete sig just nu i det här mycket färgstarka, kolorerade landskapet? Finns det några generella råd vi kan skicka med de som tittar på det här eventet? Jag börjar med dig, Oskar, ut på kanten där. Ja, absolut. Lägre risk i marknaden än vad man har normalt. Ja. En kanske större andel kassa för de som handlar lite mer aktivt. Mm. Investeringsbesluten för de som handlar aktivt ska vara lite mindre i kronor och ören än vad de är normalt. Mm. Så att man tar lite lägre risk i varje enskilt beslut. Mm. Men sen har vi en marknad som är fantastisk att handla. Mm. Och hela förra året rördes ju börsen typ 200% upp och ner i de här veckoslagen. Så väldigt enkelt räknat. Och det gör vi i år också, jag är helt övertygad om det. Mm. Så det här är en fantastisk marknad för de som vågar vara med. Men för att våga och inte behöva ta fel beslut vid fel tillfälle, så måste man ha multiplar på det man gör som är lite mindre än normalt. Lite lägre, en svår lite lägre belopp. Ja. Ja. Intressant, tack. Alexandra, vad är ditt generella tips till spararna? Ja, alltså om man inte är lika aktiv då som Oskar är som sparare, då tänker jag de här klassiska tipsen
krisen. Därför att varför är de klassiska? Jo, därför att det har fungerat. Mm. Jag tror att det är väldigt svårt om man inte sitter med det här dagligen och tajma de här svängningarna liksom fram och tillbaka. Och vilka är de här klassiska? Det är jag som sparekonom har aldrig hört om. Nej. Jag tänker mer, alltså, absolut ingen rocket science. Jag tänker mer det här långsiktigheten och liksom vilken sparhorisont man har och vad man ska göra så man sover gott om nätterna. Lägg inte alla ägg i samma korg. Och... Ja, men... Månadssparande. Ja. Ja, men, sitta still i båten. Får vi inte glömma. Nej, jag tänkte faktiskt inte ta just den. Men ändå. Ja. Men jag tänker att det finns en annan sak som jag tänker. Det är faktiskt att tänka, när man tänker långsiktigt, att också agera efter sina värderingar. Mm. Det vill säga, vet man exakt var man har lagt sina sparpengar? Därför att om vi tillsammans lägger dem på rätt sätt så kan vi faktiskt styra ganska mycket av investeringarna framåt och påverka den här planetens utveckling. Så jag tänker vara jädrigt noga med var du lägger dina pengar. Utmärkt. Och sen tänker jag också att nu pratar vi upp på ett sånt där aktiebörsevent, men det är ju faktiskt så att nu med tanke på räntan så har vi också fler alternativ att diversifiera. Än bara aktier. Ja, amortera, eller? Vad kan det vara? Spara, till exempel, på ett klassiskt sparkonto. Mm. Ja. Tack så mycket. Fredrik, vad vill du skicka med? Vi kommer in på det med diversifiera. Förstå risken, Oskar är väl inne på det också, att dra ner risken kanske något, men framförallt förstå, det kommer ju en svans nu på kreditsidan och hur kommer det påverka, vad händer på obligationsmarknaden, det kommer påverka obligationsfonder och allting förstås då. Men sen tror jag också att på en högre volatilitet, svag börs i närtid, men sen tror jag också att man ska nog gasa i rätt läge, och jag tror att småbolag kommer bli vinnare, jag tror att techbolag blir vinnare. Det har vi sett nu i år också. Tech var ju den stora, stora förloraren med småbolag förra året, men nu sista månaden, en och en halv, trots oron i marknaden, så har de överpresterat faktiskt. Superbra tips, tack så mycket för att ni kom hit, Oskar, Alexander och Fredrik. Och vi ska faktiskt gå till tyckarsoffan och höra vad de har att säga. Peter Benson, var det någonting speciellt som du fastnade för i diskussionerna som du vill kommentera, hålla med om eller argumentera emot? Ja, det var mycket intressant här. Vad vill du ha svar på, eller på att säga? Nej, men jag vill bara ha lite berätta om dina allmänna reflektioner. Ja, nej, inflation, men, bostadspriser. Jag tycker de får väl godkänt, tycker jag, soffan. Jag tycker det var tre intressanta perspektiv, lite olika. Så att jag tycker bra jobbat, ni som var där. Jag tycker det här med inflation, jag tycker det här med, de här detaljerna runt makro. Vänder det nu? Har det vänt? Är det en eller två eller tre höjningar, sänkningar? De tror inte jag är så himla viktiga. Den stora frågan är om inflationen kommer komma ner under 3-4% och när. Mm. Det är vad jag tror är viktigt. Mm. Det är först då som man kan vara säker på att räntorna på riktigt kommer komma ner. Mm. Och, så att jag skulle vara lite agnostisk kring allting när vi vet det där. Ja, och Jan Emanuel, samma fråga till dig då. Har du någon reflektion kring vad som har sagts här kring börs, inflation, räntor? Om man börjar bakifrån så när ni ställde frågan om till exempel om man skulle börja betala av, så sa du, ja, men spar åtminstone. Och jag skulle nog säga att det är någonting man som lämnas utanför. Och det är just det, att betala av dina lån. Mm. Alltså vi är i en situation som är gungig och för många dålig. Det kanske inte är mer av risk man ska ta just då. Så att jag förordar nog den gamla Göran Perssonska, den som är satt i skuld är icke fri, utan pröjsa av era skulder. Sen kan ni springa runt och spela kapitalister. Mm. Kloka ord där från Jan Emanuel och Peter i tyckarsoffan. Tack för det, vi kommer tillbaka till er inom kort. Och då är det faktiskt dags att gå vidare i programmet. Och du, Frida, har ju begett ut i verkligheten faktiskt och träffat Fredrik Ekström som är vd på Nasdaq, Stockholmsbörsen, som vi säger i dagligt tal. Och då såg det ut så här. Nordnet Live sponsras av Nasdaq, AMF och Nordnet Markets. Vart tar börsen vägen 2023? Hur ska IPO-marknaden komma tillbaka? Och vad är det Nasdaq fokuserar mest på just nu? Jag säger hej till dig, Fredrik Ekström, vd för Stockholmsbörsen. Hej! När du gästade Nordnet Live förra året, då var det mycket av naturliga skäl, mycket fokus på Ukraina, invasionen där och ett trist börsklimat. Nu är vi ju kanske igenom de där räntehöjningarna och den där inflationsuppgången som vi pratade så mycket om då. Vad är din syn? Var befinner vi oss just nu?
Ja, det är en väldigt bra fråga. Det är ganska svårt läge att analysera just nu. Det finns fortfarande en hel del osäkerhet, men börsen har ändå varit ganska stark sista halvåret skulle jag säga, efter en väldigt negativ start på 2022. Mm. Men det är fortfarande så att det finns en osäkerhet kring inflationen. Får centralbankerna kontroll på den? Har vi peakat den här räntehöjningsperioden vi har varit i? Mm. Och hur ser lite grann framtiden ut efter det här? Men jag tror ändå att vi ser en början till en mer stabil marknad. Men hur tror du 2023 slutar då? Ska vi upp härifrån eller ner? Jag tror vi får vara beredda på att det kommer vara fortsatt lite turbulent. Och mycket hänger på, som sagt, när vi ser att inflation planar ut, vi får kontroll på den och att vi har peakat räntehöjningen. Men jag vågar inte säga om vart vi landar. Nej. Jag tänker att i år 2023 är lite grann av ett motsatsår till 2021 när det gäller IPO-marknaden. Då var det ju stekhett verkligen. Och nu är det ett annat läge. Vad är din reflektion över det här? Ja, men 2020 och 2021 var, skulle jag säga, unika år nästan. Vi hade en ekonomi där pengar inte kostade något. Centralbanken världen över var väldigt expansiva och vi hade en stor riskaptit i systemet. Det här drev på börsen som gick väldigt, väldigt starkt. Det drev också på noteringar och vi hade otroligt mycket noteringar. Nu är vi i ett helt annat klimat. Nu kostar pengar någonting. Nu finns det en viss osäkerhet. Det är svårare för investerare och ägarna att komma överens om en värdering. Och vi ser hur det har skjutit fram noteringar och bromsat in noteringar. Just det. Så vad är det som behöver ändras då för att det här ska få fart igen? Ja, det som behöver ske är att vi får en mer så här, stabil, lite tråkigare marknad. Mm. Det vill säga att inflationen planar, räntorna planar ut. Då kommer, tror jag, investerare och ägare ha lättare att hitta en värdering och då kommer vi börja se fler noteringar komma tillbaka till börsen. Mm, just det. Nasdaq, ni som börsoperatör, vilka trender i övrigt är det ni ser just nu och vad är det ni fokuserar mest på? Men dels finns det en del stora globala trender som vi förstås också tar in i vår verksamhet. Vi har hållbarhet, det är nya teknologier som molntjänster och AI. Men sen är det hela tiden som en börsoperatör att försöka bygga en så effektiv och stark marknad som möjligt. Den är konkurrensutsatt och vi måste göra det vi kan för att attrahera flöden just i Stockholmsbörsen. Just det, och det har ju varit en diskussion kring anonymiserad handel. Varför går vi åt det hållet? Ja, det där är en fråga som vi har analyserat ganska länge och vi har tittat även på andra marknadsplatser i Europa, vad de har gjort. Och det var så att Stockholmsbörsen var i praktiken sist ut med att inte ha infört anonym handel. Det vi såg på andra marknadsplatser var att de hade fått en positiv effekt i form av spread och likviditet i de aktierna. Vi gjorde den förändringen i höstas och det vi har sett hittills är ett positivt resultat på den förändringen. Så att vi har bättre spread i de aktierna. Vi ser bättre likviditet. Nu är det bara ett par månader in så vi får se hur det här utvecklas. Men vi gjorde verkligen det för att vi tror att som helhet, även om jag vet att det finns vissa grupper som tycker att det här var ett dåligt beslut, men vi tror som helhet att det här är bra för marknaden. Mm. Och jag vet, något som ni har jobbat mycket med är ju riktade utbildningsinsatser inom privatekonomi. Varför tycker du är det viktigt att bredda kunskapen om börsen och bredda vilka som sparar på börsen? Ja, jag tror att en liksom nyckeln till framgång är varför just Stockholmsbörsen och svensk kapitalmarknad har varit så framgångsrik är att just era kunder och andra på marknaden har en hög utbildningsnivå. Och det handlar om att fortsätta utbilda, det handlar om att skapa möjlighet för alla aktörer. Och där tror jag det är viktigt också att vi inte bara fokuserar på de som redan är insatta i aktiemarknaden och att använda börsen som en sparande, utan vi måste nå ut brett och ge så många som möjligt kunskapen om hur det fungerar. För det finns ju både möjligheter och risker. Mm. Låter klokt. Tack så mycket till dig Fredrik Ekström och till Nasdaq. Och nu går vi tillbaka till studion. Hon är nationalekonomen som tidigare satt i Riksbanksdirektionen. Hon har jobbat med Magdalena Andersson på Finansdepartementet och nu basar hon över Riksgälden med uppgift att bland annat förvalta Sveriges statsskuld. Vi är väldigt glada att ha henne här, Riksgäldens generaldirektör Karolina Ekholm. Tack. Varmt välkommen Karolina. Hur känns det att vara här?
Ja, jag kommer precis cyklandes i flygande fläng, så att jag undrar just nu om jag har såna här cykelhjälmsmärken i pannan. Men... Ingen fara. Nej, vad bra. Jag nämnde ju att Riksgälden förvaltar Sveriges statsskuld, men ni gör ju väldigt många andra saker som att ta upp lån och ge statliga garantier, och om det skulle behövas så är det ju faktiskt Riksgälden som hanterar statligt stöd till banker. Vi hade ju faktiskt en bankoro tidigare här i våras. Tycker du att det finns något som talar för att svenska banker också skulle hamna i någon form av kris, och på vilket sätt då? Alltså det är ju så att alla banker kan hamna i kris, eftersom det banker gör det är att investera i likvida tillgångar och finansiera det med till exempel inlåning då, som vi har sett kan försvinna väldigt snabbt. Mm. Men som jag ser det så det finns ju ingenting som talar för att just svenska banker skulle hamna i blickfånget när man när de som finansierar banker på olika sätt där ute funderar över vilka som eventuellt ytterligare kan få problem. De svenska bankerna är generellt sett relativt välkapitaliserade, de har likviditetsbuffertar och framförallt så är de ju, som vi har sett nu, väldigt lönsamma. Och i ett sånt här läge så är det ju det också någonting som skyddar dem mot att det börjar spekuleras i huruvida de har det svårt eller inte. Ja, för det har ju varit kritiserat, men du menar ju på att det kan vara positivt i ett sånt här läge då, att de faktiskt är så lönsamma. Ur det här perspektivet så är det en fördel. Mm, just det. En bidragande orsak till åtminstone de här regionala amerikanska bankernas problem var ju att man satsade på låga räntor under en lång tid, och så har räntorna istället stigit kraftigt globalt. Vad är din reflektion här? Bör vi ställa in oss på att räntorna kommer att ligga på en högre nivå än de har gjort då de senaste åren? Alltså är epoken med mycket låga räntor definitivt över? Ja, om vi först går backa lite till de här bankerna så skulle jag säga att det var väl ett skäl till problem i några av dem, men inte alla. Och det tycker jag kanske ändå viktigt att ha med sig, att de här bankerna som har fallerat, det är ju banker som man nog ändå får säga har varit ganska misskötta och har varit det. Utan när det gäller Credit Suisse till exempel, varit det under lång tid. Mm. Sen har man då inte hanterat sina risker. Det kan man ju absolut anföra i fallet av de amerikanska regionala bankerna. Och sen tror jag en viktig aspekt när det gäller bankfallissemang är ju liksom ägarnas engagemang och ägarnas vilja att ta ansvar för sina banker. Mm. Och det var ju en svag punkt när det gäller Credit Suisse till exempel. Just det. Men sen när det gäller det du är ute efter, så som jag ser det just nu är väl att vi nog åtminstone inom förutsägbar framtid kanske inte kommer tillbaka till det här extremt låga ränteläget som vi var i. För det var ändå... liksom en förutsättning för det var ju då att centralbankerna verkligen kämpade för att få upp inflationen till sina inflationsmål. Mm. Och eftersom nu inflationen har blivit hög av olika skäl, som det har ju varit mycket utbudsfaktorer. Men nu ser jag framför mig att det kommer en period när de får kämpa för att liksom få ner inflationen till sina inflationsmål. Och då hamnar man ju åtminstone inte i det här läget där penningpolitiken är vid sin effektiva nedre gräns, som man brukar prata om den i termer av. Så att de får liksom ta till extrema åtgärder för att stimulera ekonomin. Just det. Jag tänker en faktor i det här är ju globalisering. Man pratar ju om att globaliseringen bidrog ju också till att det var så svårt att få upp inflationen en gång i tiden. Det känns väldigt länge sedan. Du har forskat kring globaliseringens effekter. Kan vi se att är globaliseringen på tillbakagång? Vad säger du? Ja, alltså jag tror nog att det här med globalisering som någon slags underliggande strukturell kraft, den fortsätter nog finnas där, men jag tror att den form av globalisering som vi såg under lång tid, den kanske är på tillbakagång. Och då handlar det ju om etablerandet av väldigt såna extensiva förädlingsvärdeskedjor där man blir väldigt beroende av leverantörer av kritiska insatsvaror som
ligger i länder som till exempel Kina, där det nu finns mer geopolitiska faktorer att ta hänsyn till. Så att den typen av globalisering kanske är på tillbakagång. Men... Och man såg också sårbarheten kanske under pandemin, ja, eller hur? Att det kanske bidrar också till att... Men ser vi mer protektionism på sina håll, skulle du säga? Ja, alltså egentligen är det väl så att... Det finns där hela tiden som någon, också någon slags underliggande kraft. Och nu olika amerikanska administrationer har ju liksom drivit en delvis protektionistisk linje från Trump-administrationen. Det har liksom fortsatt under Biden. Och nu är det ju rätt så kontroversiellt hur de har valt att hantera utmaningar i, som, ja, de har ju ett stort paket som kallas för Inflation Reduction Act, som det låter ju som att det handlar om att hantera utmaningar när det gäller inflation, men i det så ligger ju mycket kring att saker och ting ska produceras just i USA. Ja. Och det är klart att när en stor ekonomi i det globala systemet inför den typen av politik, då blir ju då vill ju andra reagera. Ja, ja. Och så det ser man ju också på EU-botten. Och där har det ju alltid funnits delvis vissa protektionistiska strömningar som ju ett land som Sverige alltid har försökt motverka. Mm. Jag tänker, vi pratar ju mycket räntor. Vi har ju på ganska kort tid då gått från låga räntor till höga räntor. Det här skapar ju problem i vissa sektorer. Vi har pratat lite grann om det. Många som pratar om SBB idag som har problem. Om vi pratar fastighetsmarknaden i Sverige generellt, vad är din syn? Hur mår den just nu? Ja, alltså det har vi ju förväntat oss, att när räntorna skulle gå upp så skulle det ju dra med sig, alltså det skulle bli en press både på, i, liksom för hushållen då när det gäller bostadsfinansieringen, men också för de här kommersiella fastighetsbolagen som under perioden med väldigt låga räntor, de har ju verkligen utnyttjat det till att belåna sig. Mm. Och det gäller väl SBB bland annat. Men jag ser väl ändå som att nu inflationen är ju ändå, den verkar ha toppat, och det finns ju ändå tecken på att vi kanske är på väg att nå toppen på de här räntehöjningarna från centralbankerna, så att det tycker jag ändå är en faktor som kan tala för att saker och ting stabiliseras. Sen kommer det ju finnas både i hushållssektorn och bland de kommersiella fastighetsbolagen, så kommer det ju finnas de som sitter med för höga lån i förhållande till vad de klarar av att bära. Men det talar ju för, när det gäller de kommersiella fastighetsbolagen, för att det sker någon konsolidering i den sektorn. Så det är väl något, det är ungefär vad jag ser framför mig. Mm. Ser du någon oro för bankerna i det här? Jag vet att Handelsbankens aktie handlades ner tidigare på för att internationella investerare såg att det fanns en stor exponering mot fastigheter. Hur ser du, har du någon reflektion kring det? Ja, så min reflektion är väl att de här, jag tillhör ju då en så kallad stabilitetsvårdande myndighet och tillsammans med Riksbanken och Finansinspektionen, som ju bedriver ganska mycket, till framförallt Finansinspektionen, tillsyn på det här området. Men jag tror att vi allihopa har ju haft väldigt mycket ögonen på just de här aspekterna när räntorna har gått upp. Så vi är ju liksom beredda på att det kanske blir lite turbulens. Men jag konstaterar att det är inte den turbulensen som vi har sett hittills. Och Finansinspektionens bedömning, och det är ju de som ändå har den djupaste inblicken i detta, det är ju att bankerna är ändå så pass välkapitaliserade, så de kan ju hantera en del kreditförluster som hör till fastighetssektorn. Mm. Ja, det är skönt att höra. Jag tänkte att vi ska avsluta med några snabba bara. Svensk bostadsmarknad, ska vi ner mer? Stabiliseras vi här eller kommer det vända upp? Vad säger du? Ja, men som jag var inne på, jag tror ändå att vi börjar skönja toppen på den här räntehöjningscykeln, och då tycker jag att det finns mycket som talar för att saker och ting kan stabilisera sig. Mm.
Hur länge kommer lågkonjunkturen att hålla i sig i Sverige? Ja, alltså, det är ju lite så att vi fortfarande väntar på att den ska ge några större avtryck. För just det. För konsumenterna är den här, kan man väl säga, men det går bra fart i... Alltså, konsumenterna är väldigt deppiga, kan man konstatera. Ja, jag är inte säker på att man ser jättemycket när det gäller vad de faktiskt gör i termer av konsumtion och så vidare, men de har absolut, de är inte särskilt optimistiska. Men många prognosmakare har ju liksom skjutit framför sig lite den här riktiga dippen. Och sen kort, vad toppar styrräntan på i Sverige? Ja, jag kommer inte sätta en siffra, men jag konstaterar att vi börjar skönja toppen i alla fall. Ja, då har vi med oss det. Tack så mycket till dig, Carolina Ekholm, generaldirektör på Riksgälden, för att du kom hit till Nordnet Live. Tack så mycket. Och vi ska vända oss lite grann till tyckarsoffan. Vi har ju varit inne lite grann på fastigheter, ganska mycket en dag som denna. Jan Emanuel, investerar du fastigheter? Ja, det gör jag. Har någonting att sälja? Nej, inte jag faktiskt, men du kan väl få berätta. Varför gör du det? För att jag inte är så mycket. Jag tycker inte spänning är så spännande. Och jag tycker fastigheterna, de står där de står. Jag kan ta på dem, jag kan räkna på dem, jag kan använda dem om jag nu vill låna pengar. Det är, för mig är det tryggt att hålla på med fastigheter. Men jag är ju å andra sidan inte heller så supersugen på att låna mig upp över öronen, utan gör åt andra hållet istället. Peter, har du något inspel? Vad säger du om fastighetsmarknaden? Nej, men den är ju jättespännande i alla dimensioner, vare sig det är bostäder eller det kommersiella. Jag tycker det är lite jobbigt det här med att ge precisa prognoser, men jag skulle ändå gissa att det finns lite mer nedsida på båda de marknaderna. Lite osäkert just nu. Och vi ska ju strax fortsätta att prata fastigheter, så häng med! Yes, vi ska prata mer om fastigheter en dag som denna när det händer väldigt mycket på marknaden. Och därför är jag glad att ha en superpanel med mig idag som består av Ylva Sarby Westman, vd för Neobo Fastigheter, Johan Henriks, förvaltare, Länsförsäkringar Fastighetsfond och Arvid Lindqvist, portföljförvaltare på Catella. Varmt välkomna till er alla. Och jag tänker igen då, nu ska vi inte tjata ut det här, men det är ju väldigt mycket snack om SBB. Så jag börjar med, vad är er reflektion? Johan, vad säger du om vad som händer i bolaget just nu? Ja, det är mycket som händer i bolaget. Utmanande helt klart. Har ju haft för hög skuldsättning och försökt sälja fastigheter och inte nått i mål. Och så kom en nedgradering häromdagen, så att det gör det ju inte lättare heller då med step up, dyrare räntebetalningar och sådär. Så att det är stora utmaningar kvar. Vad säger du, Arvin? Nej, men det är ju, jag håller med om att det är liksom det har varit en skulddriven sektor. Man ska komma ihåg att just den här liksom, hyresbostäder och samhällsfastigheter är ju väldigt stabila fastighetssegment. Så att underliggande fastigheterna, de taktar ju på och liksom levererar stabil avkastning. Men det är ju skuldproblematiken och att hela den här branschen har varit väldigt skulddriven. Så att det är ju där... Man hade tagit ett bett på att räntorna alltid ska vara låga. Och så visade sig att det inte blev så. Och just nu slår det där igenom i de genomsnittliga räntekostnaderna. Och då, liksom, skillnaden mellan Q4 och Q1 var jättestor genomslag på genomsnittliga räntekostnader. Så att nu blir det ett stort problem. Och det är väldigt, yieldgapen kryper mellan avkastningen på fastigheten och räntekostnaderna väldigt snabbt. Hur ser ni på risken för fler bolag som får sänkta kreditbetyg i sektorn? Det finns absolut. Det är väl några som ligger ganska nära där. Sen är det väl olika bolag till bolag hur stor påverkan det har. Alltså hur mycket man måste ut på obligationsmarknaden eller man kanske kan vända sig helt till bank. Men det kommer förmodligen komma fler. Tror du också det, Arvin? Eller vad säger du? Absolut, absolut. Nej, men det är ju... Grejen man ska komma ihåg med fastigheter är att de allra flesta segmenten har väldigt stabil totalavkastning i olika makroscenarier. Vi jobbar mycket med scenarier och bryter ner det på 30 fastighetssegment. Och där man har stor volatilitet är egentligen liksom kontor i Stockholm. Det slår hyror och direktavkastningen är låga och hyrorna slår mycket så totalavkastningen kan variera. Och sen hyresbostäder och i storstäder har man väldigt låga direktavkastningskrav där man påverkas av ändrade finansieringskostnader. Men annars är det väldigt stabilt. Man har höga KPI-kopplade marknadshyrorna tenderar att följa inflationen, KPI-inflationen. Och i de flesta fall har man lite högre yieldnivåer som gör att man inte är jätte
jättekänslig för finansieringskostnader. Så att det är stabil, liksom, ganska lika avkastning. Men sen är ju problemet att som sagt att man tagit på sig för mycket skuld. Och att man förlitar sig väldigt mycket på obligationer. Ja. Och den marknaden finns inte riktigt kvar på samma sätt. För den var väldigt beroende just av centralbanker och stödköp. Och de finns inte där just nu. Så att det är ju på det sättet en strukturförändring i sektorn. Ja, Ylva, du är vd på Neobo och Neobo knoppades ju av från just SBB och ni har ju fullt fokus på bostäder då. Hur mår Neobo i det här läget? Känner du dig bekväm med den skuldsättning som ni har? Ja, men vi har rapporterat här på morgonen vår Q1-rapport och det känns väldigt bra att vi visar på en stabil utveckling i kärnverksamheten med ökande driftnetton. Sen är det klart att vi befinner oss också i en marknad med stigande räntor och hög inflation, vilket ju naturligtvis påverkar oss som alla andra. Ja. Men jag känner mig väldigt trygg med vår skuldsättning. Vi har låg belåningsgrad på 47% och vi har 100% av vår finansiering i bank, så att vi slipper då vara ute i den här kapitalmarknaden som just nu är utmanande, som Arvid nämnde. Just det. Ja, du nämnde ju det. Stigande räntor, högre driftskostnader. Kommer hyreshöjningar kunna täcka upp för de här ökade kostnaderna? Eller hur ser läget ut? Ja, modellen är ju att vi får inte omedelbar kompensation för den höga inflation som vi ser i marknaden i dagsläget. Vi har nu omförhandlat ungefär 70% av våra totala hyresintäkter i bostadsbeståndet med en genomsnittlig ökning på 4,3%. Och sen har vi ju lite högre ökning då i våra kommersiella hyresavtal då, som är kopplade till inflationen. Så vi får inte kompensation direkt, men tittar man historiskt så har hyresutvecklingen överträffat inflationsutvecklingen, och det är vår bestämda uppfattning och bedömning att vi kommer bli kompenserade, men med en eftersläpning. Ja. Så att över tid kommer den att hämtas igen. Fokus för er är alltså på bostäder, men om vi pratar om de kommersiella fastigheterna. Vilka utmaningar ser vi i det segmentet just nu, Johan? Till att börja med kan man säga så att 2022, även början 2023, har ju varit väldigt stabilt för kommersiella fastighetsbolagen rent operationellt. Så det har varit nära nog rekord nettouthyrning, stigande hyresnivåer, alltså inga problem att få igenom den här indexeringen då, som var väldigt hög, var ju 10,9%. Det man hör från bolagen och det man ser i siffrorna är att det har inte varit något problem att få igenom det. Med vissa undantag då, vissa utsatta branscher. Sådär. Driftnetto och ökningar är väldigt starka och sådär. Men det är klart framåt, man går in i lågkonjunktur, kommer det ju vara lägre lokal efterfrågan och ökade vakansrisk då, just kommersiellt. Och det kommer ju förmodligen sätta sig lite i hyres, eller press på hyrorna då, hyresnivåerna. Så att det är väl en utmaning man ser där. Sen kan man väl säga att du var inne där på konjunkturen. Hur kommer den slå? Arvid, vad tror du? Hur kommer, om vi går in i en sämre konjunktur nu då? Som vi pratade om tidigare, vi väntar fortfarande lite på den. Vi har pratat om den väldigt länge. Men hur kommer det här påverka fastighetsvärdena generellt, tror du? Ja, men det är ju som sagt, vi jobbar ju väldigt strukturellt när vi analyserar fastighetsmarknaden och delar upp den i de här 30 olika segmenten. Och det beror väldigt på, det slår olika på olika segment, men de allra flesta segment är väldigt stabila. Och där man ser att man har som sagt marknadshyror som följer inflationen egentligen. Men sen är det ju så, liksom, går man in i en djup recession egentligen, som vi förväntar oss att vi gör just nu, tittar man på ledande indikatorer så pekar det väldigt tydligt på det. Så blir det såklart högre vakanser. Grejen är också att vakanserna tenderar ju att vara väldigt volatila, men det är också på Stockholms kontorsmarknad, då är det liksom i sämre kontorslägen. Liksom, tittar man liksom ut i landet så kan de där vakanserna vara ganska digitala, så att liksom, får du en vakans kan det vara ett väldigt stort problem. Men får du inte en vakans, då liksom har du väldigt stabila hyresintäkter. Och har du en jättestor portfölj, då jämnar det ut det. Liksom. Men för de flesta bolag så kan det där nog slå lite ojämnt. Och då slår det på de som har liksom lite svagare kommuner, sämre lägen. Där det kan bli liksom nedläggningar och så vidare, och väldigt svårt att hyra ut igen. Så att liksom, är man liksom i bra regionstäder med kommersiella fastigheter, då tenderar nog driftnettorna att vara väldigt stabila även liksom på den kommersiella sidan. Men givetvis, liksom, det är inte positivt för uthyrningen att man har djup lågkonjunktur. Men det fina som sagt med fastigheter är att det är liksom en tillgång vars driftnetton
rätt bra följer inflationen. Mm. Sen kan man säga det här om just med bostäder, för det är ju väldigt intressant. För nu kommer vi från ett år när man har väldigt hög inflation och just bostadshyrorna, hyresförhandlingsordningen, den släpar ju efter. Mm. Så då får man inte kompensation här, samtidigt så drabbas man av stigande driftkostnader. Ja. Men grejen är ju den att tittar man över tid så hänger bostadshyrorna ihop med rullande 4 års inflation. Så att det tar tid innan det här går igenom. Mm. Om man tittar bakåt i tiden på hur inflationen har varit i hyresförhandlingen. Så grejen är den att det vi ser nu, tror jag, det är att vi går in i en djup recession. Inflationen faller tillbaka ganska snabbt. Ja. Och tittar man på ledande indikatorer så borde vi liksom ligga och pendla runt nollan på inflationen månad till månad resten av året. Men då kommer vi ganska snabbt i en situation när hyrestillväxten på hyresbostäder blir bra, bättre än de indexerade hyrorna på kommersiella fastigheter. Så det kan vända om. För hyresbostäder är väldigt nedtryckt just nu. Ja. Och framförallt anledningen, tror jag, den grundläggande anledningen, det är att direktavkastningskraven blev för låga. Mm. Det blev för mycket kapital som jagade de här tillgångarna. För mycket kapital som egentligen felallokerades tack vare liksom den centralbankspolitik som var förs egentligen. Mm. Mm. Som trycktes ut i det här. Men att man ändå kan hamna i liksom en situation, det måste justeras där. Men sen kan man hamna i situationen då när faktiskt hyresutvecklingen är ganska bra, ja, hyresbostäder. För att det vi också ser som är viktigt nu, det är att nyproduktionen kollapsar. Så utbud efterfråga mixen på bostadsmarknaden. Så länge du är en lite större kommun liksom, som har en underliggande tillväxt, så ser utbud efterfrågemixen väldigt bra ut på bostadsmarknaden under de kommande 5-10 åren, tror jag. Mm. Ylva, du som sitter då som vd för ett bolag med just bostäder, har du någon reflektion till det som Arvid säger? Ja, nej, men jag instämmer till fullo. Det är ju den analysen som vi gör också. Det råder bostadsbrist i Sverige. Merparten av kommunerna rapporterar bostadsunderskott och det finns ett stort behov av nya bostäder. Så i ett läge då där nyproduktionen har bromsat in kraftigt, så har ju vi naturligtvis en väldigt fin möjlighet att jobba med att sänka vakansen i det befintliga beståndet. Ja. Mm. Så att på det sättet så känns det väldigt, väldigt tryggt, vår affärsplan de kommande åren. Mm. Johan, du förvaltar en fastighetsfond. Vad är ditt argument för att man som sparare ska ha fastigheter i portföljen? Många är ju lite oroliga och lite rädda kanske nu. Mm. Vad säger du? Huvudargumentet kan man börja med att säga, det har ju avkastat bättre än börsen över tid. Bara sen, vår fond har varit igång i 33 år, då har ju börsen i genomsnitt per år gett 12% och bred indexavkastning. Mm. Fastighetsindex 13%, trots den här nedgången som har varit de sista 1,5 åren. Då. Så det har varit väldigt, väldigt bra över tid, bättre än börsen som helhet. Då. Ja. Just nu är det ju väldigt låga värderingar, till viss del kanske befogat då att man kan förvänta sig att det kommer... Så många bolag handlas till rabatt? Väldigt stor rabatt, ja. Mm. Så att i genomsnitt på aggregerad nivå så är det väl 40% substansrabatt. Då, så justerar man... Uppnevande världen, tänker jag, jämfört med 2020-2021 när vi sedan hade skyhöga premier. Mm. Så det är väldigt annorlunda nu. Nej, men så justerar man för skuld så är det ju ungefär 20% ner i fastighetspriser då, som börsen prisar in. Mm. Det tror jag är för mycket, men det återstår att se. Det kommer slå, som Arvid var inne på, rätt mycket på olika delsegment också. Mm. Men jag tror det är för mycket, kanske någonstans mitt emellan. Så ja. Att, värderingsmässigt så ser det ju attraktivt ut också. Ja. Sista fråga till dig då, Arvid. Det är ju en real tillgång, har gett hög avkastning under tid. Men mot bakgrund av vad det Johan säger då, där vi är så att säga. Vad bör man som investerare förvänta sig i termer av avkastning kommande år, tycker du? Och som det är nu så skiljer sig det väldigt mycket beroende på om du går in på börsen med den här 40-procentiga rabatten med substansvärde, eller om du köper dem direkt, liksom, eller om du äger, ska man säga, direkt. För att för köper du så blir det liksom, då köper du prissättningen, den där rabatten speglar ju prissättningen i transaktionsmarknaden också, ja. Såklart. Men tittar man på liksom ett snitt, vi delar upp som sagt marknaden i 30 segment och sen tittar vi på börsprissättningen i de här olika segmenten och sen kan man ta ett snitt för de här 30 segmenten, då får man en proxy för hela marknaden. Och då tittar man på, med dagens prissättning då kanske liksom underliggande fastigheter kan ha en totalavkastning, då direktavkastning plus värdetillväxt på kanske ungefär 3% under 5 år. Ja. Och det är ju rätt lågt ändå, men det är ju för att vi står inför en justering i värdena. Ja, just det. Tittar vi på om du går in som aktieinvesterare på börsen i snitt, då kan du vänta dig med en 10-11%. Och det är ungefär som vi sa, det är ju snitt med sista årtiondet, inklusive det fall som har varit nu. Så jag skulle säga, liksom, man kan nog förvänta sig ungefär samma avkastning som man hade under föregående 10 år utifrån dagens börs. Så att
börsen är ju, har ju liksom tryckts ner väldigt mycket. Och det är ju för att man kom från en period när det avkastade för mycket. Mm. Och det blev för stort press på direktavkastning. Det var för mycket kapital som jagade den här typen av avkastning. Och nu blir det en justering. Och nu så blir det dessutom en omfördelning mellan personer. Det är personer som har gått ut för hårt och för högt belånat i den här sektorn blir av med sina tillgångar i princip. Mm. Och det kan komma in nya personer med nytt färskt kapital och göra bästa affär någonsin kanske. Så sådana här omstruktureringar, så det sker var 30:e år. Så ja, nu är vi i en sån period. Nu är vi en sån. Ja, det är spännande. Vi tar med oss allt ni har sagt. Jag tackar er så jättemycket. Johan från Länsförsäkringar, Ylva från Jobbi och Arvid från Catella. Tack snälla för att ni kom hit och gästade Nordnet Live. Och nu ska vi bege oss en bit österut, eller ja, åtminstone till AMFs kontor, där jag träffade förvaltaren Henrik O och pratade Asien och Kina. Kolla här. Nordnet Live sponsras av Nasdaq. AMF. Och Nordnet Markets. Medan vi pratar lågkonjunktur, höga räntor och inflation i Europa och USA så uppvisar faktiskt den kinesiska ekonomin ett rejält uppsving. Och med oss för att prata om vad som händer i Asien och framförallt i Kina är Henrik O, förvaltare av AMF Aktiefond Asien Stilla Havet och AMF Aktiefond Tillväxtmarknader. Hej Henrik! Hej! Vi ska ju fokusera på Kina. Men först en lite bredare utblick. Tillväxtmarknader är ju ett väldigt populärt investeringsobjekt hos Nordnets kunder. Varför tycker du bör man som sparare ha tillväxtmarknader i sin portfölj? Jo, tillväxtmarknader är en otroligt spännande dynamisk region. Och Kina är ju världens näst största ekonomi i världen. Och på några års sikt kommer gå om USA som världens största ekonomi. Och många sparare tror att man har en viss exponering mot tillväxtmarknaden. Vi vet att man sparar i en globalfond till exempel, men det kan visa sig att exponeringen är nära noll. Så det är därför det är bra att ha tillväxtmarknader. Just det, och du har nämnt för mig tidigare att du ser heller inte det här som vi pratar så mycket om nu, räntehöjningar och inflationsproblematik, att det, du ser inte riktigt det i den här regionen. Nej, utan i Europa och USA så har vi brottats med hög inflation, höga räntor. Och tittar man på den kinesiska ekonomin så ser vi, som du sa, ett rejält uppsving. Samtidigt så ser vi bara låg inflation. Just det. Och när vi pratar tillväxtmarknader, då pratar vi ändå, vi pratar mycket Asien, men vi pratar ändå vitt skilda länder och regioner. Alltså vi har ju Kina, Taiwan, vi har Indien, Sydkorea, Brasilien bland annat. Hur skulle du säga att de här marknaderna kompletterar varandra? Jo, tillväxtmarknader har en väldigt stor tyngd i Asienregionen. Ungefär 75-80% är investerat i Asien. Sen har vi andra områden som Östeuropa, Sydafrika, Latinamerika. Och tittar man på Asien så är den också stor tyngd i teknologibolag. Stora teknologiaktier. Medan till exempel i Sydafrika och i Latinamerika så ser vi bolag som är stora inom råvaror, basindustri. Så sammantaget så blir det en bra spridning när det gäller marknader, länder och sektorer. Vad är det du ser som driver den kinesiska ekonomin just nu? Jo, men det är framförallt konsumtionen som är stark i Kina. Och, till skillnad från här då, ja, kanske? Ja, det stämmer. Det är inte samma höga boräntor, inflation där borta i Kina. Mm. Och Kina drabbades ju av stora nedstängningar på grund av en väldigt strikt covid-policy som den kinesiska regimen hade. Och i slutet av förra året så blir det ett abrupt slut. Så vi ser ju ett återöppnande av Kina som kommer igång här. Det är framförallt konsumtionen som driver på tillväxten. Och det såg vi i senaste BNP-statistiken som nyligen kom ut, där konsumtionen var mycket stark. Just det. Kan du kort beskriva er tillväxtmarknadsfond lite mer? AMF Aktiefond Tillväxtmarknader är en aktivt förvaltad fond. Och vi integrerar hållbarhetsarbetet i själva förvaltningen. Precis som alla våra andra aktiefonder så är avgiften låg. Mycket konkurrenskraftig på 0,4%. Det har gått bra för fonden. Sen start så har vi slagit jämförelseindex, vilket vi hoppas att våra sparare gläds åt. Mm. Tack så mycket Henrik O. Och nu tillbaka till studion.
Ja, amorteringskravet, ISK-skatten och tillgångsregistret är några av de glödheta frågor som berör många sparare som vår finansmarknadsminister har på sitt bord. Och därför är vi så glada att ha honom här hos oss på Nordnet Live. Vi säger välkommen Niklas Wikman. Välkommen hit Niklas. Tack så mycket. Tack för att du är här. Till att börja med, du har varit finansmarknadsminister nu i drygt ett halvår. En händelserik period på många sätt. Hur skulle du vilja beskriva, sammanfatta den här första perioden som minister? Men här har vi lärt till att kliva fram, ta ansvar. Det har ju varit och är ju i viss mån turbulenta och utmanande tider. Och det är klart, det vill till att vara en viktig del av det kugge som ska hålla Sverige stabilt och tryggt under den här perioden. Ja. Vilka har varit de största utmaningarna, om du ska bli lite mer specifik? Man kan ju titta på det som har hänt med banker i USA och i Schweiz och den oro som finns på bankmarknaden. Det är klart att det är som finansmarknadsminister helt centralt att följa det, att försöka göra allt som går för att inte det ska spridas in i det svenska finansiella systemet. Och om det skulle ske olyckor i det finansiella systemet, ha en hög nivå av beredskap för att hantera olika typer av problem. Det är ju kärnan i uppdraget. Just det. En stor diskussion åtminstone under det här din första tid som finansmarknadsminister, det har ju varit den om amorteringskravet. Ni har ju tillsatt en utredning om det. Varför har ni gjort det? Jag tycker det finns flera delar i amorteringsdiskussionen där det först och främst ska handla om att vi ska ha en sund amorteringskultur i Sverige. Det är bra för hushållen, det gör dem trygga och motståndskraftiga. Det är bra för den finansiella stabiliteten att vi inte blåser upp balansräkningar hos hushållen på ett sätt som gör dem mycket exponerade kring olika typer av fluktuationer, till exempel högre räntor. Det är sund amorteringskultur, det ska man slå vakt om. Sen har det ju varit ett regleringsområde som är relativt nytt. Från 2008 och framåt har ju detta reglerats väldigt mycket. Många nya regleringar har tillkommit. Det har delats ut uppgifter till myndigheter, och någonstans är det också dags att titta på hur har totalen av detta blivit. Har allting blivit helt rätt? Och det är ju det en sån här utredning ska göra. Vad ska vi långsiktigt och varaktigt ha för spelregler för amorteringar? För det har ju varit en diskussion kring att de regler som har varit, en del har menat att de är för fyrkantiga eller är svåra för ungdomar eller är otydliga och så vidare. Och det är klart, då är det viktigt att man tittar på det i en utredning på ett ordnat sätt och kan få på plats regler som eventuellt är bättre då. Mm, just det. Och jag vet att några av de här utredarna har ju tidigare uttalat sig kritiskt mot amorteringskravet. Är det en jättevild gissning då att de kommer att vara kritiska i den här utredningen? Vad säger de om det? Ja, den här utredningen handlar ju inte om att kritisera det befintliga systemet. Nej. Utan den här utredningen handlar ju om att kunna ta in all den forskning som har skett på den här typen av regleringar. Det handlar om att kunna ta in all internationell erfarenhet och föreslå hur det här ska fungera i Sverige. Det är ju inte på det sättet inte en utvärdering av det befintliga, även om det blir en del av utredningsarbetet. Men det viktiga här är ju att hitta vilka spelregler som ska gälla i Sverige så att vi har en sund amorteringskultur, värnande finansiella stabiliteten och trygga hushåll. Det är ju uppgiften. Sen är ju det här tre mycket kompetenta personer med bred erfarenhet vars både kompetens och integritet jag har fullt förtroende för. Yes. Du Niklas, Finansinspektionen är en viktig spelare när man pratar om amorteringskrav, och deras nya generaldirektör Daniel Barr har ju sagt att han har öppnat för en justering eller kanske till och med ett slopande av amorteringskravet om utredningen skulle komma fram till att det finns liknande åtgärder som fungerar lika bra. Vad tänker du när du ser en sån intervju? Tycker du han förekommer utredningen lite grann? Borde han hålla lite lägre profil här ett tag till, eller hur känner du inför det? Ja, myndigheter i Sverige är ju självstyrande, och det är ju inte mitt uppdrag. Jag får ju inte ens en gång så att säga lägga mig i hur de sköts på det sättet. Men jag välkomnar att folk brett tycker att det är bra att vi ser över de här reglerna, därför att det finns en diskussion, det finns en kritik, det finns ny forskning att tillgå, det finns erfarenhet från andra länder. Det är klart att Sverige ska ju inte vara den som halkar efter eller bara biter sig fast i det som är gamla. Vi ska ju alltid som land och nation vända oss till forskning, vända oss till positiva erfarenheter från andra länder och försöka arbeta in det i våra regelverk så att vi kan utvecklas som land framåt. Det är ändå en ganska stor kursförändring för tidigare generaldirektören Erik Thedéen. Han ägnade mycket möda och kraft åt att försvara amorteringskravet. Så att hur påverkar det här era möjligheter att agera på något sätt? Eller är det helt vattentäta skott däremellan? Vad gäller frågan om hur man ska hantera det befintliga amorteringskravet och de reglerna, det är en fråga helt för Finansinspektionen. Sen förstår jag den journalistiska frestelsen i att man vill att statsrådet ska recensera olika generaldirektörer och så. Det tänker jag avhålla mig från. Ja, mitt fulla förtroende. Uppfattat. Men en fråga som seglat upp som superhet under våren är ju den om det här tillgångsregistret då. Det initieras ju av den förra regeringen, men det skickas ut på remiss av nuvarande regering. Kan du förstå kritiken att det här kan väcka farhågor om att det skulle kunna
kunna ett sånt register skulle kunna underlätta införandet av en förmögenhetsskatt i framtiden? Det är uppenbart att ett sånt register skulle medföra flera olika typer av risker, och de belyses ju också i debatten. Risk för att det banar väg för förmögenhetsskatt är ju en sådan. Mm. En annan är ju risken för den personliga integriteten. Ja. Det här var ju en utredning som initierades utav tidigare regeringar. Det här är ju sen förslag som har kommit från den utredningen. Det är ju inte förslag från den här regeringen. Mm. Och jag är väldigt tydlig med att vi kommer inte bidra till att bygga upp någon infrastruktur som kan möjliggöra införandet av en förmögenhetsskatt. Överhuvudtaget inte aktuellt. Mm. Sen finns det också andra utredningar som är närliggande. Det har ju handlat om till exempel detta med bostadsrättsregister för att kunna veta vem som äger vad. Mm. Det finns ju en diskussion kring skuldregister och kunskap kring hushållens skuldsättningar. Det är ju mer intressanta förslag så tillvida att det adresserar ju också de problem vi har i ekonomin kring hög skuldsättning till exempel. Ja. Och jag vet att du har sagt officiellt att du vill invänta remissinstansernas syn på det här registret innan du själv bildar en officiell uppfattning. Men du kan ändå ha respekt för att medborgarna kan tycka att det är ett integritetsintrång att ha alla uppgifter om tillgångar och skulder samlade på samma ställe. Och kanske också att det kan vara en måltavla för kriminella, att det skulle kunna komma i orätta händer och då skulle kunna hända dåliga saker helt enkelt. Det är givetvis helt osannolikt att den här regeringen överhuvudtaget skulle tillsatt en sån utredning med det uppdraget till att börja med. Mm. Sen finns det ju precis som du beskriver en formell gång, och den ska man ju också ha respekt för när man är ansvarig för frågorna. De har haft en utredning, de har inom sitt mandat givetvis arbetat på och gjort sitt bästa. Sen har vi en remissinstans och sen så har man en beredning av det och sen lämnar regeringen definitiva besked. Det är så gången ser ut. Men, ja. Men just för att den här oron inte ska bita sig fast så har jag ändå valt att vara väldigt tydlig med att det inte är aktuellt att bygga upp en struktur eller en infrastruktur för införandet av en förmögenhetsskatt. Det är uteslutet. Ja. Och jag vet att några av partierna på din sida i politiken, KD och SD, har sagt att en intressant idé skulle kunna vara ett skuldregister enbart. Så det kan vara en väg att gå att börja med ett skuldregister och se vilken effekt man får av det innan man som lägger på tillgångarna också. Jag vänder mig mot det här ordet innan, för jag vill inte signalera på något sätt att vi ska bygga en infrastruktur för förmögenhetsskatt. Däremot vet vi om att vi har problem med skuldsättningen i Sverige, att vi kan behöva en bättre och mer genomgripande analys där. Där finns också hushåll och individer som kan utnyttjas hänsynslöst med dålig kreditgivning och så vidare. Och skuldregister är ju en del av en sån här överskuldsutsättningsutredning där vi just behöver mer verktyg och behöver fler åtgärder mot de som begår rovdrift på konsumenter som inte har en så stark ställning. Och skuldregister kan vara en nyckel där. En annan nyckel har redan nämnt detta med bostadsrättsregister för att man inte ska kunna på olika sätt manipulera utlåningssystem och kreditgivning. Mm. Många som tittar väntar ju också på den här utlovade sänkta ISK-skatten. Det förstod att den frågan skulle komma på ett spararevent. Det hade man kunnat misstänka. Ja. När kan vi vänta oss då att det här fribeloppet, 300 000 kronor, när kan vi vänta oss i höstbudgeten redan? Ja, det är ju inskrivet i Tidöavtalet, och det betyder att det kommer ju genomföras en skattesänkning på ISK under den här mandatperioden. Sen är inte det tidsatt i vilka budget det kommer att genomföras, och det återkommer vi alltid kring i ordnade former när det kommer till skattepolitiken. Och därför får ni idag då tyvärr inget datum för detta, men att det kommer att genomföras i och med att det är inskrivet i Tidöavtalet en skattesänkning på ISK, det är klart. Okay. Den här högre dock ISK-skatten, det gör ju att det riskerar att kanske bli en sparform för lite mer högriskalternativ och inte för räntesparande. Kan du ha någon reflektion kring det, att det vore bra om ISK passade alla typer av sparande, alla typer av sparare? Man får ju börja med att konstatera att ISK är en bra sparform som ger förutsägbarhet. När man valde att diskretionärt gå in och höja skatten, det var ju olyckligt i och med att det ändå rubbade den här grundstrukturen kring att det skulle vara stabilt och förutsägbart. Sen har vi den här effekten med att det ska följa vissa andra parametrar i ekonomin, och det ger en viss rörlighet. Där hade vi väldigt låg beskattning under en period, och nu då när räntor och inflation så blir det ju högre. Det är inbyggt i systemet. Det tycker jag är när man ser den här perioden så att säga och kan lägga flera år på varandra, kan man givetvis ha en diskussion kring det, men det är inget som pågår i regeringen just nu så att säga eller så. ISK är en bra sparform och är viktigt att vi har den i Sverige. Den ska värnas. Sen måste man alltid vara öppen för diskussion och utvärdering och så, men där är vi inte just nu. Just det, och det här argumentet att man inte vill spä på inflationen. Jag tänker, har du någon reflektion kring att ökat sparande, det här är ju ändå att uppmuntra ökat sparande. Hur skulle det spä på inflationen? Vad tänker du kring det?
om jag förstår din fråga rätt så handlar den ju om kan en skattesänkning så att säga spä på inflationen, eller kanske lite mer med de orden vi brukar använda då i finanspolitiken nu och budgetpolitiken, ifall det kan motverka eller försvåra för Riksbankens uppdrag att komma tillbaka till prisstabilitet. För jag har ju pratat om det mycket, menar jag nu, det här att ni inte vill och det är ju störa för, det är ju för att inflationen har ju så många skadeverkningar på ekonomin. Det urholkar ju lönen, det urholkar ju pensionen. Det gör ju att många investeringar blir oförutsägbara eller olönsamma, särskilt om man lägger på då så att säga medlet för att bekämpa inflationen, räntor. Det blir ju så att säga, det är mycket olyckligt i en ekonomi att ha hög inflation. Därför är det viktigt att komma tillbaka till prisstabilitet. Vi har sagt som huvudinriktning för finanspolitiken att man då inte ska störa eller försvåra för Riksbanken att nå sitt prisstabilitetsmål. Sen kan man då givetvis säga att all finanspolitik i någon mån gör det. Allt annat än 100% skatt och noll så att säga offentliga utgifter skulle man ju kunna givetvis då argumentera för ha den effekten. Det är ju heller givetvis inte en rimlig utgångspunkt. Men däremot får man ju väga av totalen i politiken. Hur ser totalen ut? Och ifall totalen blir expansiv, ifall man så att säga lånar pengar till nya utgifter, det är klart att då föder man ju in energin i ekonomin och då blir det svårare att komma tillbaka till prisstabilitet. Så man får utvärdera totalen. Det är ju viktigare än, det är svårt att säga om varje enskild åtgärd exakt hur stor åtgärd den skulle ha. Men däremot att man måste ha en total, en samlad ekonomisk politik som inte skjuter in för mycket energi i ekonomin. För då kommer det vara svårare att komma tillbaka till prisstabilitet. Ja. Utmärkt. Tack för det. Vi ska byta ämne lite grann och prata om pension och den här vinkeln att sparare ska få mer makt och möjlighet att påverka hur man sparar. Och vi på Nordnet har ju länge föreslagit en digital pensionsportal där spararna kan se sina privata tjänstepensioner och också göra omdisponeringar och flytta dem om man vill. Och den här idén har vi inte kommit på helt själva, utan den finns i Norge sedan tidigare, finns det till viss del i Danmark och även för kollektivavtalade tjänstepensioner. Kan du se, Niklas, att en sån portal skulle ha Att praktiken skulle följa med nu när vi har bra lagstiftning på plats, att det skulle vara ett praktiskt användbart verktyg så att spararna kan utöva den här möjligheten att påverka hur pensionen förvaltas? Teknisk utveckling, bättre plattformar för konsumenter, mer information, både marknadsdrivet men också så att säga via regleringssidan. Det är ju entydigt positivt. Mm. Och ifall marknaden vill bygga den här typen av plattformar, då är det klart och viktigt att regleringsmässigt och lagstiftningsmässigt finns rätt typ av förutsättningar för det. Mm. Sverige har en fördel av att vi har väldigt mycket konsumenter, hushåll, vanliga sparare som är inne i kapitalmarknaden. Mm. Det är bra för dem, för det ger högre avkastning än om man bara hade pengarna på banken som vi ser i många andra länder. Det är också en stor fördel för dem som vill starta nya företag, entreprenöriella projekt och så vidare. Det ökar deras tillgång på kapital. Däremot så ser jag inte att staten ska driva en sån här plattform. Vi ska stå för regleringar och för tillsyn av ekonomins aktörer. Att driva den, det tror jag långsiktigt inte vore bra, vare sig för plattformen eller för statens uppgift som regelgivare och tillsynsgivare. Men jag har inget motstånd mot att det, inte principiellt sånt, motstånd att det skulle finnas ett sånt så att säga privat initiativ. Men däremot så ser jag inte att staten är rätt aktör för att driva den typen av handelsplats. Kan du säga att Min Pension är en utmärkt informationsportal som det är nu. Den drivs ju, kan man väl säga, av staten och branschen tillsammans. Kan man säga att det finns någon roll för Min Pension att man adderar en flyttfunktion? Nej, jag tror just så att säga, eller min bedömning är att staten inte ska bedriva en handelsplats för det, utan det får marknaden göra. Staten ska tillhandahålla information, transparens, regleringar, tillsyn och så vidare, men inte driva själva plattformen. Det vore inte bra för plattformens långsiktiga utveckling, och man skulle också sätta sig på flera stolar samtidigt på ett sätt som är onödigt. Okej, och därmed så säger vi tack så mycket till dig, Niklas Wikman. Tack för att du kom hit till Nordnet Live. Stort tack. Tack så mycket, Niklas. Och vi ska låta vår tyckarsoffa komma in här lite grann också. Jan Emanuel, finansmarknadsminister. Var det någon post du drömde om när du var aktiv riksdagspolitiker? Nej, inte just den posten kan jag väl inte. Vad var din drömministerpost under den tiden du var aktiv politiker? Jag tycker allting förutom statsminister är lite hånfullt nästan. Lite hånfullt? Ja, men jag blev nästan lite kränkt. Att jag, nej, jag hade ingen specifik dröm direkt faktiskt. Nej. Vad var det för reflektion annars av det Niklas sa i intervjun? Vad säger du om idén den här med ett superregister över våra tillgångar och skulder? Är det någonting som tilltalar dig, en sån idé? Jag har svårt för register generellt där man som håller reda på folk på ett sätt som kan vara skadligt för individen. Och är det någonting som jag verkligen har svårt för, det är att när, som man har nu, så kan du ju söka upp en person, var han bor, vilka tillgångar han har, mer eller mindre. Mm.
Och jag tycker att det är jättebra att jag som medborgare kan gå in och se till hur de agerar på kommunen, kommunala tjänstemän, och kunna begära ut papper och så vidare. Men att tjuvar och banditer ska kunna liksom kolla upp var jag bor eller var mina polare bor för att sen kunna komma hota och giddra, det tycker jag är dåligt, och det ska ju vi inte spä på. Nej. Peter, samma fråga till dig. Vilken är din dröm ministerpost om du skulle sadla om här och börja på politikens bana istället för journalistikens? Ja, det är en för stor dröm för mig. Jag får nog återkomma om några år kanske. Kan du twittra ut om det lite senare? Ja, dröm ministerpost. Jag nominerar honom som kulturminister. Jag ja, kulturminister kanske. Nej. Jo, ska man sitta och flumma och få pengar för det? Nej. Investera dem sen. Något annat du vill hugga på här i samtalet? Peter, ja, jag vill hugga på det här med amorteringskravet. Ja, jag tänkte just fråga om det. Vad säger du? Nej, men det är ju principiellt, har det alltid varit fruktansvärt idiotiskt att man tänker sig att vuxna människor behöver en överförmyndare som bestämmer hur mycket man ska amortera, utan det borde ju banken och låntagaren själv kunna bestämma. Men nu med hög inflation så är det ju helt det skjuter ju helt bredvid målet, för nu gör ju inflationen att vi amorterar våra skulder varje år. Då behöver vi inte ovanpå det ha den här tvångsamorteringen. De som kan och vill och ska amortera, de kan göra det ändå, men vi behöver inte ha ett krav från pappa staten. Det är tråkigt att ha en moderat. Nu öppnar ju de upp för att... Ja, det gör de ju ändå. Ja, vilket känns väldigt bra, men så har det inte alltid låtit. Nej. Tack, intressanta spaningar från er. Vi återkommer till er snart igen, och vi går vidare i programmet, och då ska det handla om råvaror. Äntligen ska vi få prata om råvaror med lite extra fokus på koppar. Och med mig för att prata om det har jag Henrik Ager från Copperstone, Mikael Staffas från Boliden, Erik Strand som driver massa fonder på AG, och så har vi också Adam Lundin med lite kommentarer, men han sitter i Toronto. Och vi kan väl börja med dig, Erik. Vi skulle prata egentligen om råvaror generellt, men när jag pratade med alla dessa vd:ar så hintade de om att de vill prata om koppar just nu mest. Varför vill alla prata om koppar nu? Ja, men koppar är ju en extremt intressant metall idag och har ju varit i hela vår mänskliga historia faktiskt i flera tusen år. Och det är det som har, industrin behöver ju mycket koppar, och det som händer just nu med den gröna omställningen, transformationen, som bygger på en elektrifiering. Och där är koppar väldigt viktig, och det beror ju på koppars egenskaper att leda just energi och värme. Ja, och jag tänkte prata lite grann om efterfrågan på koppar. Vi kan ju börja att ta en kommentar från Adam Lundin. Adam, what's the potential of the copper and the price? Well, first off, Ara, thanks for having me. It's great to be here. I'm rather bullish on the copper price for two main reasons. I think the lack of development and exploration that's gone on in the past 10 years has been very limited, and the supply response takes a long time when strong demand prevails. And then also on the other side of the equation, on the demand side, I'm full supporter of this electrification that we're going through on a global basis. And I think with that and us wanting to decarbon, makes a copper demand not only a China story, the rest of the world becomes relevant as well. And so I think we'll have some good, we'll go ups and downs, but we'll have some strong copper prices ahead that should last throughout the decade. Bullish on the copper. Jag antar att ni två också är bullish på kopparn. Vi kan väl börja med dig, Mikael. Vad tror du vi kan landa på för pris långsiktigt? Det där är ju en svår fråga, för priset kommer ju aldrig vara stabilt. Det kommer ju alltid gå upp och ner på olika sätt. Och visst finns det stora anledningar, precis som Adam säger här, att det finns anledning att det här ska kunna gå upp. Vi brukar vara väldigt försiktiga vad det gäller och har uttalanden runt det här, utan vi tycker att våra investerare kan få fundera på det själva, och så talar vi om vad känsligheten är på våra resultat utifrån vad det är. Men visst finns det en stor uppsida, men det finns också en nedsida, för kopparpriset är redan väldigt högt. Så att kopparpriset är så pass högt att marginalproducenterna tjänar ganska mycket pengar idag. Ja, och vi har ju sett att kopparpriserna de senaste 5 åren är upp ungefär 25%. Kan det gå så mycket mer upp nu? Ja, koppar är ju ganska prisokänsligt, givet att det finns lite koppar i väldigt mycket. Så det finns 200 kilo koppar i en vanlig villa. Och om det kostar 100 000 eller 120 000, det kanske inte är hela världen för kostnaden för villan. Och så är det generellt för väldigt stor del av kopparkonsumtionen. Sen är jag också försiktig med att förutsäga kopparpriser, men det vi ser är att
tillväxten, förväntade tillväxten i global medelklass som historiskt har drivit koppar efterfrågan, kombinerat med den gröna omställningen, gör att det efterfrågan förväntas öka mycket, och det brukar vara en bra grund för starka kopparpriser. Erik, vi har ju pratat tidigare om att inom EU så har man sagt att man vill producera mer och mer av de här kritiska metallerna inom EU. Just nu importerar vi väldigt mycket. Sitter de här två herrarna på svaret på den ekvationen? Ja, de är ju ett väldigt bra svar på den frågan. Och det är ju viktigt att Europa börjar liksom bli en del av lösningen. Och att vi förstår att den gröna omställningen, den kräver mycket mer koppar. Tar vi en elbil så pratar vi om 20-25 kilo koppar i elbilen. Och en vanlig bil har du 40-60 kilo koppar, och det är ju en dramatisk skillnad. Så det är koppar, efterfrågan kommer att öka. Samtidigt så ser vi har ju nästan inga reserver nu, väldigt låga reservnivåer. Många bolag ute i världen har varit väldigt försiktiga med nya projekt. Och sen ska man inte glömma att nya projekt tar ju 15 år eller 10-20 år innan de kan börja leverera koppar. Så det är inte så lätt att möta en ökad efterfrågan med nytt utbud. Så att det gör ju att prisbilden kommer nog, jag tror att det kommer gå upp ganska mycket utan att prata om priser. Jag tror det kommer hålla i sig länge, för hela den här transformationen är ju en lång resa. Vi har ju bara en liten procentandel elbilar än så länge. Och så ska vi inte glömma alla vindkraftverk, solceller, allting kräver koppar. Och prata om lite supply. Det är där någonstans ni producenter tjänar pengar. Ska vi kolla med Lundin Mining hur de ser. Adam, how do you view the supply side and what can Lundin Mining specifically do to increase the copper production? Well, yeah, at the Lundin Group, I feel like we're well positioned to have exposure to the copper and increase demand in copper through NGX Minerals, Filo Mining and our leading copper producing company, Lundin Mining, which, you know, we're bringing more copper online. That's either through buying it. We recently bought the Caserones mine 51%. So that's going to add, you know, north of 60,000 tons to our production profile. And then we have other projects on the go, like Jose Maria, which should add another 150,000, north of 150,000 tons to our copper profile. And then obviously you have Candelaria, which we own 80% of and does 150,000 tons. So we should be continuing increasing our copper production profile through various ways, either bringing on new projects, buying new mines, or developing projects. So we're very well positioned to take advantage of what should be good copper prices for a long time to come. Thanks, Adam. Så de kommer ju kolla alla tänkbara sätt att öka produktionen. Ni två har ju lite olika lägen. Vi kan ju börja med dig, Henrik. Ni håller ju på med en gruva som ni vill återstarta som varit nedstängd ett tag. Ja, det stämmer. Den var aktiv 1982 till 1997. Och nu försöker vi återstarta gruvan Viscaria i Kiruna som med plan att producera ungefär 30 000 ton koppar per år. Och hur ligger ni i processen där? Vi väntar nu på kungörelse. Vi ansökte om miljötillstånd för ett drygt år sedan och väntar på kungörelse. Och den, när vi får den så blir tidplanen för miljötillståndsprövningen tydlig. Vi hoppas att den kan bli klar till slutet av året och att vi kan vara igång och producera innan 2025 är slut. Mikael, du var med i Sparpodden tidigare och pratade om att ni har den här laverfyndigheten där det kan vara ett av Europas största tillgångar för koppar. Det låter som en ganska stor grej. Hur ser läget ut där? Ja, det är ju ett intressant tillståndsläge. Det är 9 år sedan vi sökte om bearbetningskoncession och vi har fortfarande inte fått någon. Och det är väl lite oklart exakt när det kan komma också. Så att det här är ju naturligtvis ett projekt som ligger längre fram i tiden. Vi måste få bearbetningskoncession, sen ska vi göra miljöansökan, så ska vi få miljötillstånd och sen ska vi bygga en gruva. Så det är klart att det här kan ju vara på 10 år innan den är på plats. Men vi jobbar i alla fall med den. Men det är den här biten av ekvationen jag inte förstår. Å ena sidan, Erik, du pratade om att det är liksom kritiskt, det är svårt att få tag på det. Å andra sidan så har vi fyndigheterna här, men det tar väldigt lång tid. Alltså, de har inte liksom börjat gräva fram gruvan, utan det är den här miljöprocessen och annat. Hur mycket kan politikerna påverka nu? Alltså det som är intressant i alla fall är ju att vi har sett att politikerna har börjat röra sig i riktningen och säga att vi ska bli en del av lösningen. Och Sverige. Och det som är bra med drift i Sverige, det är ju att vi vet att gruvdriften sker på ett bra sätt ur hållbarhetsfrågor och så vidare, att vi får en topplösning på det. Så vi ser det som väldigt positivt, men det tar tid. Och Sverige är bra för
bolagen skulle jag säga att det är ett stabilt land och det är en stabil jurisdiktion som vi säger. Fyndigheter finns. Sen är ju koncentrationen viktig. Det är inte bara att ha mycket utan det ska ju vara en bra koncentration också så att det blir lönsamt. Men vi har ju mycket metaller i Sverige och vi hoppas verkligen att Sverige blir en del av lösningen framöver. Är det någon form av frustration hos er när de här besluten tar... Du pratar ju om 9 år har ni suttit med den här gruvan och du pratar om att det kan ta 10 år tills det är i drift. Jo, men det är en del av businessen. Man måste veta att det är det här man håller på med när man håller på den här businessen. Ja, det finns en del frustration. Det finns en frustration lite grann runt hur, framförallt hur debatten har varit runt det hela. Jag brukar säga det att det är väldigt intressant att den här kopparn som egentligen inte jag behöver utan det är ju världen som behöver den här kopparn och jag är villig att ta fram den här kopparn utan att begära en enda krona i subvention och betala fullt med skatter och skapa sysselsättning i en del av landet där sysselsättningen i alla fall fram till nu inte har varit speciellt stark. Men det, alla som vill ha den här kopparn, det är de som egentligen inte vill säga någonting. Nu har det här börjat ändra på sig. Debatten har kommit igång och nu måste förstå det så vi har en bättre debatt nu än vad var förut. Men sen ska det ta lång tid också. Alltså en miljöprövning ska tas på allvar, den ska göras ordentligt. Så det är inte så att man ska gena i kurvorna och ta fram en gruva till varje pris, utan det ska göras på ett bra och professionellt sätt. Och då tar det tid. Och sen så, det är ju inte bara det, för sen ska den också driftas i kanske 30 år. Så man måste ju ha liksom ett 50-årsperspektiv när man börjar med det här. Och hur ser tidsplanen ut för er? Har ni någon bestämd tidsplan i Copperstone? Ja, vår tidsplan är som sagt att komma igång med produktion av kopparkoncentrat innan 2025 är slut. Men det hänger såklart på tillståndsprocessen som är oförutsägbar och jag håller helt med Micke. Det ska göras en ordentlig miljöprövning. Det är ju en av fördelarna med Sverige. Att vi gör det och ser till så att det här blir riktigt bra, hållbar verksamhet. Och länge. Vi planerar nu för en gruva som lever i 15 år men förväntan är att den lever mycket längre än så. Vi fortsätter att prospektera och att den lever, som du säger, 30 år, 50 år. Det finns ju, Erik, du har ju en fond, olika typer av fonder och det finns ju andra metaller som är väldigt kritiska. Ofta när man säger att det är en koppargruva så dyker det upp andra metaller också. Men hur mycket av de här kritiska metallerna finns i Sverige? Hur mycket kan vi lösa av detta? Ja, så vi har ju en av de bästa så att säga, möjligheterna, i alla fall om vi tittar i Europa så är vi, och Finland, det är ju bra länder för gruvdrift. Så att, det, där ser det bra ut, men det gäller ju att vi kommer igång med det helt enkelt. Det händer lite för lite. Vi har även fått in frågor på guld från Gustav som undrar liksom hur guldpriset kommer att förbli. Mikael, ni producerar ju lite guld. Ja, vi producerar ganska mycket guld till och med, både i våra gruvor och våra smältverk som bimetaller. Men guldpriset är ju det absolut svåraste i hela världen att ha någon uppfattning om, eftersom guldpriset inte har någonting egentligen med någon industriell logik att göra, utan det är en finansiell logik där guldpriset faktiskt har gått upp rätt mycket här på slutet som ett inflationsskydd och allt sånt där. Så jag, om jag inte vill säga någonting om kopparpriset, vill jag säga ännu mindre om guldpriset. Okej, okay, men det här vill jag prata om också mer. Erik, du har pratat tidigare om att de här bilarna kräver mer och mer koppar. Lastbilar, om det skulle bli eldrivna, så kräver ännu mer koppar. Men du har också sagt en intressant grej, att de här kopparna är ju återvinningsbar. Så att det är liksom ingen förbrukningskostnad med de här kopparna i lastbilarna. Hur mycket ligger lösningen i återvinning? Ja, men det som är överhuvudtaget intressant med metaller är ju att du i princip kan återvinna dem hur många gånger som helst utan att de tappar sina egenskaper. Och det tycker jag gör det väldigt speciellt med alla lösningar vi har runt metaller. Att de är återvinna. Och sen skulle jag vilja säga att ett högre pris är egentligen väldigt bra för att få igång återvinningsgraden allmänt. Så att vi ska inte vara rädda för ett högre pris på koppar, för jag anser att koppar är värt mycket mer än priset idag. Och om ni fick lyfta fram någonting ni tror kommer att vara mest spännande som händer i år kring er verksamhet. Vi börjar med dig. För oss är det miljötillståndsprocessen. All right, det var kort och kort. Mikael? Vi har ju en pågående verksamhet, men för oss är den stora frågan faktiskt inte i Sverige utan i Norge. Vi håller ju på att bygga egentligen den största nya zinksmältverket i världen i vår anläggning i Odda. En total investering på nästan 10 miljarder kronor eller 850 miljoner euro. Och det är klart att det där är det viktigaste för oss. Den här ska vara igång och producera i slutet av nästa år. Så att om drygt ett år så måste vi ha facit på det. Ja, spännande. Nu ska vi höra vad tycker soffan tycker och tänker om det vi sagt här.
Vi kan börja med dig, Jan Emanuel. Du pratade om att du har fastigheter. Har du råvaror också? Ja, jag skulle jag säga nej, såklart jag har någon aktie med råvaror. Jag har varit inne i Lundin tidigare, för har jag. Men det är ingenting jag satsar på. Det är inte så att jag är fullt med i diskussionen om koppar och kan allting om koppar och går igång på den heller. Men ja, lite har jag nog. Peter, det har ju varit ett tag där råvaror har varit lite osexigt på börsen och så. Det har varit en lång process, men nu är det väldigt hett. Märker ni av ökat intresset? Jag vet inte, vi skriver lite mer, eller ganska mycket mer, om råvaruaktier det senaste året. Det hänger delvis ihop med att vi har en ny duktig kollega som är kunnig och intresserad. Jag tycker det är beundransvärt med till exempel Boliden som har en så väldigt institutionell ägarkrets, alltså en ganska kortsiktig ägarkrets kan man ofta tänka sig, och ändå orka med och ta de här oerhört långsiktiga besluten som Boliden gör. Det är ganska sällsynt faktiskt, så att en liten hatten av där för det. Men sen är det intressant, det här är ju liksom en planekonomisk fallstudie där politiken eldar på efterfrågan via gröna omställningen och så stryper man utbudet via tuffa regleringar som gör att det inte går att öppna några gruvor. Så det blir spännande prismässigt. Ja, i mångt och mycket. Så först så då kräver man omställningar för att man allting ska vara miljöbilar. Och sen efter några år kommer man på, aha, det var inte bara kul att bryta kobolt, byta, ja, även koppar i vissa fall. Och sen börjar man tänka efter x antal år. Därför jag tycker det är kul att hetsa lite på miljöbilsnissar. Så var det med det. Och med de orden så ska vi byta ämne från råvaror och framförallt koppar till lite derivat. Vi ska hälsa på Nordnet Markets. Nordnet Live sponsras av Nasdaq, AMF och Nordnet Markets. Och nu sitter jag här med Joakim Wegebrand på Nordnet Markets. Varmt välkommen hit, Joakim. Tack så mycket. Berätta lite kort, vad är det ni gör egentligen? Vad är det för produkter ni har? Nordnet Markets är egentligen framförallt tradingprodukter. Där vi har Bullerberg-certifikat, mini-futures, unlimited turbos och tracker-certifikat. Och gemensamt för dem alla är egentligen att du kan investera i uppgång men också i nedgång. Samtliga produkter har en underliggande som man följer, då, som man följer priset på. Och det kan ju vara typ råvaror, aktier, index? Precis, men också svåråtkomliga marknader som du nämnde, råvaror, valuta till exempel. Här är grejen. De här produkterna brukar man säga har mycket risk. Samtidigt så vet jag att vissa använder detta för att minska sin risk. Hur tänker man kring risk och hur är det möjligt att det både är risk och mindre risk samtidigt? Produkten är generellt riskfyllda och det ska man ha med sig. Det ska vi nämna att man ska läsa på de här produkterna innan man investerar. Men som du säger så kan man också minska portföljrisken med de här produkterna om man använder dem på rätt sätt. Exempelvis om man har en lång portfölj med många stora svenska bolag kan man köpa en mini-short på OMX till exempel för att minska den totala risken i portföljen. Men okej, om vi konkretiserar detta. Jag tror att guldpriset ska ner. Hur gör jag då konkret? Det finns några alternativ för hur du vill investera. Framförallt så är det ju, om du ska ha en kort position, så är det en mini-short eller en bear-produkt. Mini-short du kan ha med hävstång eller utan hävstång. En bear-produkt så ska det egentligen vara en utan hävstång. Om man ska ha över lång tid liksom? Exakt, om du ska ha över lång tid. Annars får man en urholkningseffekt. Om vi kikar på certifikat så brukar de vara lite mer för kortsiktiga trades. Berätta. Då är det framförallt Bullerberg-certifikat vi pratar om. De har oftast en hög hävstång, eller kan vara mellan 2 och 20. I och med att de har den här hävstången och en ombalansering så får du en urholkningseffekt av hävstången. Därav är de tillämpade för kortsiktig handel egentligen. Alltså inom samma dag helt enkelt? Inom samma dag är rekommendationen, det stämmer. De här certifikaten brukar ju ha väldigt konstiga namn. Kan du förklara hur man vet vad som är vad? Absolut. Vid första anblick kanske de är lite svåra att tyda, men de är egentligen ganska enkelt och logiskt uppbyggda. Så du har först i namnet som indikerar ifall det är upp eller ner du har din tro. Alltså bull eller bear? Precis, då är det bull eller bear. Och efter det så har du tillgången du investerar i, så guld eller OMX till exempel. Därefter så kommer hävstången, då är den benämnd med X15, X20 och så vidare. Efter det så har du namnet på utfärdaren eller den som äger produkten, i det här fallet Nordnet of Nordnet Markets. Efter det så kan det vara en skiljesiffra egentligen. Du har nämnt lite grann det här med trackers, berätta fördelen där. Ja, men trackers är egentligen certifikat då, som Bullerberg-certifikat, men utan hävstång.
Det vill säga de följer den underliggande 1-1. Så om underliggande går upp 1% så ska också tracken gå upp 1%. Och vi har faktiskt precis lanserat en trackersida där du kan hitta trackers på aktier, index, råvaror och så vidare. I samband med det här så lanserar vi även helt nya trackers som är tematiska. Och det kan vara AI eller cybersecurity och så vidare. För de som vill investera i de här sektorerna, och det kan man göra då långsiktigt i och med att det är trackers. Lite som en passiv fond. Precis. Och finns det några andra fördelar med Nordnet Markets? Ja, absolut. Courtagefri handel över 1000 kronor per order. Sen har vi också ett väldigt nära samarbete med Nordea som är market maker och emittent av de här produkterna som vi gör tillsammans. Vilket gör att vi väldigt enkelt kan svara på frågor om produkterna. Och tänk mot önskemål? Önskemål exempelvis. Definitivt. Vi tar gärna emot önskemål på olika produkter ifall man känner att den här aktien skulle vilja ha en mini future på eller liknande. Så kan vi kolla det och ge svar väldigt snabbt, oftast inom en dag i alla fall. Ja, det kan jag intyga på att det går för. Det har jag gjort nämligen. Joakim, stort tack för att du var med oss, och vi ska tillbaka till studion. Tack för att ni tittar på Nordnet Live 2023. Och nu är det dags för mig att säga välkommen till mannen bakom podden Snacka Cash, Daniel Somos, samt samhällsdebattören, provokatören, tidigare riksdagsledamoten och nuvarande Snacka Cash-podden Hanif Bali. Välkomna in! Tjena grabbar, hur är läget? Tjena, det är bra. Hanni fick en lite längre på än dig, jag hoppas att det var okej. Det är helt okej. Han är lite mer publik än dig. Jag försöker vara anonym. Det var som Hanni sa, om man inte är alias på finanstwitter, då är man skum. Ja, det är skum. Jag märkte det. Det är riktigt skumt att alla är anonyma på finanstwitter. Varför är alla det? Ja, jag vet inte. Det är en ny bekantskap för dig, Twitter. Ja. Vi kan komma in på det om ett litet tag här. Daniel driver ju podden Snacka Cash tillsammans, du och Hanif. Kan vi få dig lite grann på kartan också som person för tittarna? Vad har du gjort tidigare i ditt yrkesverksamma liv? Ja, men jag har gått på handel, sen investerat i gamingbolag. Mm. Och därifrån kom jag. Så aktier och onoterade bolag. Mm. Mm. Hanif, du är lite grann ny i finansvärlden. Vi känner dig mest som politiker. Du sitter i riksdagen tills i höstas. Vad händer nu i ditt politiska liv så att säga? Jag försöker lära mig finansvärlden genom att vara idiot i podden helt enkelt. Mm. Och lyssna på allting Daniel lär mig. Så det funkar ganska bra dynamik däremellan. Mm. Så jag ställer de dumma frågorna. Och han står för kunskapen. Ja, exakt. Exakt. Vi hade ju Niklas Wikman här tidigare, finansmarknadsministern, gammal bekantskap till dig kanske. Ja. Jag frågade honom om hur han skulle sammanfatta sina första 6 månader som minister. Jag är lite nyfiken på att höra din syn på det där, regeringens arbete den första tiden. Kanske mer ut plånboksperspektiv, ekonomiskt perspektiv. Vad har du för tankar kring det? Det har väl varit akut hantering av just elpriserna, har väl det varit det som dominerat. Men den här regeringen blev ju liksom aldrig vald på någon stor ekonomisk plattform, utan regeringen blev ju vald på andra liksom direkta samhällsproblem som brottslighet och andra sådana här saker. Så utrymmet för regeringen, tror jag, att göra stora ekonomiska plånboksreformer har ju inte varit så stor. Men nu fick vi ju lite nyheter nu. Ja, lite kriser, liksom, kriser brukar ju tendera att prioritera om i regeringars arbete, och de har ju utlovat då skattesänkningar och andra så att säga ekonomiska reformer nu till nästa budget. Mm. Men när det kommer till den första budgeten var det ju inte jättemycket att hänga i julgranen. Nej, det var inte så fet ur det perspektivet. Nej. Det var mycket mer inflationsbekämpande tillbakahållen. Ni driver podden Snacka Cash tillsammans. Vad är storyn bakom den podden, Daniel? Hur lärde ni känna varandra? Hur kom ni på att ni skulle starta en podd? Nej, men vi träffades i Moderata ungdomsförbundet för säkert 20 år sedan. Mm. Sen så finns det liksom, det finns väl två sätt att lämna politiken. Antingen går man typ till näringslivet eller så blir man cancelad. Ja. Och jag valde den ena och du valde den andra. Men så tänkte jag nu när Hanif hade då skjutit ut sig, eller vad man ska säga, så tänkte jag, men det är kul och jag tycker många poddar inom finans, de fokuserar liksom mycket på value-delen. Mm. Men det var ett avsnitt där vi just pratade om att value, och så finns det growth och så finns det story. Och många aktier drivs av story, men det är väldigt få som pratar om story. Så jag tänkte att det skulle vara kul att ta in någon utan någon finansbakgrund och liksom mer kunna prata storyn kring bolagen. Mm. Och det var det som var bakgrunden.
Ja, det är ett nytt område för dig. Har du haft ett intresse ändå för sparande och investerare tidigare och beslutat sig för att du ska liksom utforska det mer nu? Jag har, de placeringar jag har gjort historiskt har ju alltid varit saker jag själv konsumerar. Alltså dataspel jag tror på, som jag tror kommer köra. Jag tror min bästa affär någonsin har varit, jag köpte Paradox någon gång och den raketade iväg och betalade för min bil. Men annars så liksom, så, och då passar ju den här story-delen väldigt bra för mig, att jag har en relation till varumärket och så. Så då försöker vi i alla fall varje vecka gå igenom en aktie som vi liksom går igenom, som vi själva har en relation till och ser hur det går. Sist hade vi däck, vi båda skulle byta däck. Ja, det var Nokian Tires. Nokian Tires som vi trodde starkt på. Ja. Vi ska faktiskt upp ett par ämnen som ni har pratat om i podden de senaste veckorna. Tänkte vi skulle börja med AI. Ni har pratat om hur ska man investera för att rida på AI-vågen. Vad kan man säga generellt om AI? Jag börjar med det. Är det läskigt eller är man bara så här positivt nyfiken? Det är som en miniräknare. Den kommer så att säga höja produktiviteten om den används rätt. Det är inte så att när miniräknaren kom så sket alla på sig. Utan det är liksom, det är ett verktyg. Och säkert blev massor av människor som var duktiga på huvudräkning jätteonödiga när det kom. Men tittar man på om man ska investera i AI så tror jag det sämsta man kan göra är att investera i de som använder AI eller utvecklar AI eller något sånt. Utan det är som att investera i bilbolag när det var, när bilen blev en grej. Alla de gick i konkurs ju, de flesta bilmärken. Utan då skulle man investera i olja. Och då, vad är det som driver AI? Jo, det är hårdvaran bakom, alltså flyttalsprocessorer. Och vilka gör de? Och då hade vi ett case. Ja, det är några case. Jag ska bara fråga dig först, vilka sektorer tror du allmänt kommer påverkas mest av AI? Man kan ju tro att det får stor påverkan som du är inne på, negativt och positivt. Så kan du peka ut några sektorer som du tror Men det är liksom, man försökte tänka third level som aldrig brukar funka, men då var liksom, om den individuella personen blir mer produktiva med AI och så får de mer fritid, då borde egentligen typ bolag som Thule vara de som tjänar på det, för att folk kommer ha mer resurser och mer tid att spendera. Jag tror att om de bolag som jag har investerat i, det är ju lite läskigt om en CTO kommer in och säger jag har hittat ett jättebra sätt för oss att använda AI och spara massor med pengar. För det betyder att nästan vem som helst kan göra det nu, för att AI det är så låg inträdesbarriär till att börja med. Och du var inne på de där casen, ni tog upp tre bolag sist va? Ni tog upp Nvidia, AMD och Intel. Hur vill ni sammanfatta, det är tre bolag som, det är mer så här mikroprocessorer och grafikprocessorer, hårda grejer. Hur vill ni sammanfatta caset, vad har ni för liksom kort syn på de här bolagen? Okej, Nvidia är väldigt stark, de går ju väldigt bra för, de är väldigt dominant marknad och ligger framme i compute på det sättet. AMD är lite skakigare, men det är liksom mellanvarianten, mellanölen, lite safe. Intel har ju haft katastrof på sistone. Men jag tror ändå på dem. För de är de enda av de tre som kan producera chip själva. Så man vill hedja för att om det blir krig i Taiwan så är Nvidia och AMD borta. Så Intel har en kapacitet att producera egna chip. Och jag tror USA och hela västvärlden kommer investera i att ha lite mer chipproduktion nära hemma. Så då skulle jag nog investera i Intel. Samsyn kring det? Ja, vi pratade lite om den som en vinmeny på restaurang, dyrast, medel och billigast. Och där Nvidia, AMD och Intel. Så att, det beror på vad man väljer. Men Intel är inget, inte ett dåligt val där? Nej, det är inte dåligt. Men Nvidia är dyrt, har alltid varit dyrt och fortsätter att vara dyrt. Men, alltså värderingsmässigt, men det kanske, kvalitet kanske kostar. Ja, vi ska prata lite hållbarhet här också. Ett begrepp med många namn, ESG, CSR och så vidare. Ni kom in på det här ämnet i ett avsnitt när ni pratade om att Pernod Ricard tänkte fortsätta sälja Absolut Vodka i Ryssland. Och introt till det här avsnittet, Hanna, så säger ju du så här: jag hatar alla ESG-grejer. Det är ju ett kraftfullt uttryck. Kan du utveckla det lite grann? Det verkar vara någon form av branschintern mikropenistävling där folk ska liksom visa hur duktiga man är på det här med ESG, men måtten är ju helt fel. Man kan inte, liksom, ett bolag kan vara superetiskt och jättemiljövänligt, men man sitter på processorer liksom farmade av med råvaror från barn i Afrika. Liksom. Alltså, du kan ju inte mäta den sociala effekten helt och hållet. Och vill man förbättra samhället, ja, men engagera dig i ett ungdomsförbund eller bli politiker,
Vill du driva ett företag så tror jag inte du kommer kunna göra det genom att skriva fina ESG-dokument. Det verkar vara, jag tror ingen slutkund bryr sig om det här. Det här verkar vara en positionering mellan institutionerna bara. Mm. Och sen så sätter de på den här labeln, och vi är hållbara, och sen och tror att det är, på något sätt är en perk för människor. Jag tror inte det. Ni problematiserar ju vapen lite grann också. Jag vet att ni båda pratar om att vapen har gått från icke-ESG till att vara väldigt ESG, eller hur Daniel? Ja, precis. Det är ju nästan blivit att om du inte äger Saab, då är du liksom... det är ju lite, vad är trendigast för dagen i den sektorn? Och ibland känns det som att det är ett spel för gallerierna, men gallerierna är tomma. För om du kollar på småspararna, men till exempel svenska fonder får ju oftast inte äga iGaming som Evolution, men det verkar ju småspararna struntar i. Jag kollade på mest ägda aktier i Kanada för Nordnet var Aurora Cannabis. Jag vet inte ens om småspararna vill ha ESG egentligen. Nej. Men tycker ni inte, på ett lite högre plan, det kanske är mycket byråkrati och spel för grejer, men kan inte finansvärlden ändå göra en insats för att vi ska få till en mer hållbar värld inom olika områden? Alltså det kan vara klimat eller jämställdhet och så vidare. Nej. Kan man inte allokera kapital dit det gör nytta, eller? Nej, men nytta märks ju av avkastning. Allokera nytta där det ger avkastning då. För, jag vet inte, drivs finansvärlden om någon form av dåligt samhälle? Och sen är det här någon form av plåster på såren, att de gör något gott. Vill finansvärlden göra nytta, då investerar man i saker som människor efterfrågar och som det ger avkastning till dem. Och sen så är det någonting vi inte tycker att man borde investera i, ja, men då får politikerna och samhället lösa det. Det är inte upp till liksom att varje småsparare ska sitta där och vara etisk. Det tror jag inte kommer ge något resultat. Något inspel där, Daniel? Finansvärldens liksom funktion i ESG-världen? Ja, men jag kan hålla med lite att liksom, bolag, de är ju liksom lejon som jagar vinst, och du kan liksom inte gå till lejon och säga snälla, spring inte in i stan här, utan då får du sätta upp stängsel och väktare, utan det kanske är mer en statlig uppgift. Ja. Tack, mycket intressant. Hur ser ni på läget allmänt just nu? Vi pratar om liksom börsen i det korta perspektivet. Är börsen dyr eller billig? Daniel, jag börjar med dig. Hur ska man tänka som sparare? Alltså det finns ju så här Dr. Doom och någon som alltid är positiv. Men jag kanske säger Dr. Krabba, för jag tänker alltid det kommer gå sidledes. Alltid sidledes. Svagt uppåt hela tiden. Sidledes. Okay. Då har man inte hoppas på att man har någon medvind. Liksom. Så jag har ingen vy i det korta. Har du någon vy i det korta perspektivet, Hanif? Nej. Jag är jättedålig på att förutspå sådana saker. Jag hade nog lyssnat på Daniel. Om han säger sidledes, då tror jag sidledes också. Jag tror däremot att den här situationen vi är i, tyvärr, kanske döljer lite andra underliggande faktorer i ekonomin som vi borde egentligen vara mer oroade över. När vi tittar på barns prestationer i skolan, alla de här sakerna historiskt sett som har byggt, varit fundamentan för att bygga vårt välstånd när det kommer till trygghet, hur mycket tillit det finns, alla de här sakerna är skakiga. Så jag är lite dum på lång sikt, för folk har inte ögonen på de långsiktiga viktiga sakerna som bygger välstånd. Nej. Och om vi blir lite mer specifika som avslutning, sänker blicken lite grann från börsen som allmänhet och tittar på hur ni skulle placera 1 miljon kronor just nu, och ni får lyfta fram specifika sektorer eller bolag. Hur skulle din portfölj se ut nu, Daniel? Vi har ju en liten portfölj som finns på Sharewill, ja, just det, precis, med lite olika bolag. Men om man skulle, jag kollade tillbaka på alla bolag vi har pratat om och hur de hade gått senaste månaden. Och då var det så att de bolag som jag hade liksom avvisat för att de var extremt högt värderade, de var de som hade gått absolut bäst. Ferrari som var typ P50 hade gått upp 15% sen vi pratade om dem. Så jag känner, någon gång vill jag bara släppa sargen, tänk inte på värdering, kör bara story, köp Ferrari för 1 miljon, eller en Ferrari, det kan man välja det. Okej, okay. Ferrari, högt värderade bolag. Du då, vad han är för, hur ser din portfölj ut? 1 miljon, ja. Men jag menar, kurdiska räven tror jag man hade fått kanske lite mer avkastning eller något sånt. Det verkar ju vara en växande bransch i Sverige. Men jag tror, om jag hade haft 1 miljon hade jag nog försökt sprida det så mycket som möjligt när jag tror definitivt på koppar. Alltså, jag tyckte de pratade ner koppar lite väl mycket. Jag hade ännu mer bullish på koppar. Mm. Vi har en framtida efterfrågan på 4,5 miljarder ton koppar för att ha den gröna omställningen.
och den totala mängden koppar som vi har grävt upp genom historien är 800 miljoner ton. Mm. Och de kända reserverna är bara 800 miljoner ton. Mm. Så jag menar, vi har en grav kopparunderskott. Mm. Så ja, jag hade gått på såna här långsiktiga råvaror. För AI, vad drivs det av koppar också? Du behöver koppar för att göra de här chippen. Jag tror på att jag hade investerat ganska mycket i material, alltså i råvaror. Superbra. Tack för det, hörni, för att ni kom hit till Nordnet Live och lycka till med podden i fortsättningen. Tack. Vi ska gå över till tyckarsoffan igen. Det här, Peter, det här med AI, vad säger du om det? Är det läskigt eller är det spännande på ett kul sätt? Oj, det tycker jag varierar från dag till dag eller timme till timme. Det är ju både och alltså. Men jag håller med, det är ett verktyg och ingenting annat. Nej. Men det är ett verktyg som kan användas för väldigt stora saker. Ja. Bra eller dåliga. Någon syn där, Jan Emanuel, AI, din liksom spontana reflektion? Ja, det är ganska likt en pistol. Det beror lite på vem som håller i den. Liksom. Mm. Ond eller god? Ja, precis det. Du kan använda det till väldigt massa dåligheter, men du kan också göra någonting bra med det och skydda folk. Mm. Men ja. Vi pratade lite grann om ESG inom finansindustrin här, Peter. Vad tänker du där? Är det mycket symbolhandlingar och byråkrati, eller har finansbranschen en viktig roll att spela i omställningen mot ett mer hållbart samhälle? Alltså, jag har ju skrivit en hel del av det här och jag är väl huvudsakligen på team Hanif och Daniel här. Mm. Finansbranschen har ju definitionsmässigt en viktig roll att spela i hur kapital allokeras. Mm. Men jag tror inte att det är via det liksom påstådda ESG-aktiviteterna, utan det är ju andra saker som att Mikael Staffas på Boliden får pengar att öppna fler gruvor och såna här saker. Mm. Om jag får utveckla en annan grej, så tycker jag det här med story var väldigt intressant som Daniel lyfter fram. Jag känner Daniel och tycker han är superduktig. Mm. Jag menar ju att alla aktier är ju story-aktier. Det är bara det att storyn kan vara, i en värdeaktie så kan storyn vara väldigt negativ, vilket då förklarar det här den låga värderingen och omvänt. Men det är ett jätteviktigt perspektiv som väldigt många missar, skulle jag säga. Så det var bra att du lyfte det. Mm. Jan Emanuel, din take på det här med ESG eller någonting annat som du vill hugga på här i diskussionen? Först så visste jag inte att jag hatade det förrän Hanif sa det, men nu gör jag också det. men det som är lite lustigt nu, jag brukar aldrig säga snälla saker om Hanif när han är med, för att, och nu är jag rädd att han kanske är kvar. Men just att gå ifrån så här, jag kan inte dugga om det här, till att låta som att han är så här, encyklopedin i det hela. Kan tänka dig han som aktie från det politiska, när feg Uffe sitter där med sina intetsägande minister och bara tittar på han och får smågråter. Det tycker jag är lite roligt in i det hela. Så att det är både imponerande att vara så receptiv med kunskap kring någonting som man nyss inte kunde skita om. Så all respekt till Hanif och långnäsa till Feguffe. Mm. Tack för det, och tack till alla er som kollar på Nordnet Live. Och nästa punkt är riktigt spännande, för då ska det handla om politisk risk i investeringar. Häng med oss på det. Att investera handlar ju inte bara om ett bolags operativa verksamhet, kassaflödet, konkurrenssituationen, orderingången eller vad det nu kan vara. I vissa sektorer och i vissa bolag så finns det ju andra faktorer att ta hänsyn till, och jag talar om den politiska risken i vissa företag och sektorer. Och med mig för att prata om det här intressanta ämnet är Ellen Gustafsson, politisk redaktör på Dagens Industri, och Peter Elam Håkansson, grundare och investeringsansvarig på East Capital. Varmt välkomna hit. Tack. Vi ska direkt hoppa till Kina faktiskt, för det är väl ett relevant ämne att prata om i det här sammanhanget. Vi har ju ökad politisk styrning i Kina. Vi har tillslag mot kinesiskt näringsliv. Vi har den så kallade underrättelselagen från 2017 som säger att kinesiska bolag måste bistå underrättelsetjänsterna vid behov. Vi har hoten mot Taiwan, närmare till Moskva och så vidare. Hur ska man se på investeringar i Kina i ljuset av det här? Vi börjar med dig, Ellen. Mm. Att det kräver väldigt noggranna avvägningar. Å ena sidan så har vi de här politiska riskerna som du till exempel nämner. Å andra sidan så har vi en av världens största ekonomier, en enorm hemmamarknad, en väldigt viktig del i många globala värdekedjor till exempel, och Sveriges viktigaste handelspartner i Asien, den största handelspartner i Asien. Så att det är klart att företag är intresserade av
att vara verksamma i Kina. Och när man fattar beslut om att vara i Kina så gör man ju det väldigt medvetet, eller att investera i Kina. Ibland kan jag tycka att det låter i debatten som att om människor hade varit, eller om företag hade varit medvetna om de här riskerna skulle de aldrig varit där. Och det stämmer ju inte. Jag skulle säga att det är ju få som är så medvetna om de politiska riskerna med att vara eller att investera i Kina som de som faktiskt gör det. Och ändå så väljer man att som sagt investera och vara på plats i Kina. Man är medveten och har gjort bedömning att det är värt det. Ja, verkligen. Exakt. Ja, precis. Vad säger du, Peter? Ja, vi investerar ju i Kina. Ja. Och vi är där för egentligen den främsta anledningen är ju att vi tycker väldigt mycket om ny teknologi. Vi tycker om ny energi. Och tittar man till exempel på vindkraft och solkraft, om man vill köpa eller hårdvarorna för det, i de flesta fall så är det mer än 90% som finns i Kina. I både form av de olika värdekedjorna så att säga, som leder fram till en färdig solpanel eller ett vindkraftverk. Mm. Så att det är så vi ser det egentligen, att om man ska komma fram till att hitta ny teknologi i världen så måste man många gånger finnas i Kina. Mm. Så vi ser det mer tematiskt snarare än något annat. Mm. Jag förstår. Och det om det att investera i Kina, men vi ser ju också att det kinesiska ägandet i omvärlden ökar också. Jag tänker inte minst på ägandet i Volvo Cars exempelvis, AB Volvo. Har omvärlden, och däribland vi i Sverige då, tidigare varit lite naiva kring det här, säger du, Ellen? Ja, det skulle jag väl säga, eller åtminstone långsamma med att agera. Jag tycker att det är ganska dråpligt att det var först, så att det var nu i mars som det presenterades ett förslag om att man ska kunna granska utländska direktinvesteringar, och i de fall som man bedömer att det skulle kunna vara ett säkerhetsrisk så ska man då kunna stoppa dem. Att den möjligheten finns tror jag är bra. Sen får det i sig inte heller bli, om man säger så, ytterligare en politisk risk, att det är bara stoppar investeringar eller att det blir liksom en onödig pålaga som tar för lång tid. Den möjligheten finns tror jag är väldigt viktigt. Mm. Jag tänker, vi har pratat nu om Kina är ju så pass viktig marknad. Men kan man se ett scenario där Kina närmar sig Ryssland, vi har hotet mot Taiwan och så vidare, att Kina skulle kunna bli isolerat och föremål för sanktioner, eller är marknaden för viktig för det? Vad säger du, Peter? Jag tror att det är precis som du säger, att den är för viktig för det. Mm. Jag tror att Kina kommer akta sig väldigt, väldigt noga för att göra någonting som kommer slå så hårt mot dem. De är så integrerade i så mycket av det som händer i världen på ett helt annat sätt än Ryssland har varit, till exempel. Som precis. Det som de kan se som ett exempel på vad som kan hända. Och omvärldens reaktion på invasionen i Ukraina har ju varit väldigt hård. Mm. Mm. Och jag tror att man verkligen vill undvika det från Kinas sätt. Mm. Ellen, vill du tillägga något? Nej, men jag håller verkligen med just det här att man måste också minnas att Kina är inte som Ryssland, som Nej. Sagt, har den här enormt starka positionen. Mm. Men sen, och faktumet att vi har ju sett en förändring i det politiska landskapet i Kina, en försämring de senaste åren. Ja. Och som sagt, många är fortfarande kvar och gör investeringar där. Mm. Och det finns ju som sagt skäl till att man gör det. Sen är det klart att skulle man hamna i en situation, till exempel att det är ett militärt angrepp mot Taiwan, då tror jag att vi skulle hamna i ett annat läge. Men det bevisar just det här, de här svårigheterna när det är den typen av stor global ekonomisk makt som vi ändå pratar om. Mm. Helt annat sätt än den ryska marknaden. Absolut. Som inte var på samma sätt. Precis. Men kan vi ha ett scenario där europeiska bolag och däribland svenska då, skulle kunna ställas inför valet? Vill man investera i USA eller i Kina? Jag tänker mot bakgrund av den amerikanska politiken som förs på det här området. Ordet är fritt. Mm. Nej, men jag skulle säga att indirekt så har man väl redan gjort det. Det var ju ganska nyligen som AB Volvo stod inför om man skulle ha Geely i styrelsen och i valberedningen. Det har man inte, trots att det inte finns några formella hinder för att de skulle kunna ha det. Och det skälet bakom det är ju dels att Volvo-koncernen har en väldigt stor del av marknaden för tunga fordon i USA. Jag tror att det är en femtedel. Och man vill helt enkelt inte riskera att den här typen av granskande mekanismer då, som den vi har föreslagit i Sverige, att den skulle reagera på den här Geelys position och att det skulle påverka deras verksamhet i USA. Så att företag hamnar ju redan i den här typen. Den motsättning finns redan. Verkligen, alltså. Exakt. Ja. Och det är klart att den skulle kunna bli större. Alltså, ja. USA använder ju idag, de är tydliga med att de ser att allierade och partners skulle kunna vara en viktig del för att förtydliga och förstärka de medlen som de kör mot Kina. Man har fått med Nederländerna
Kina och Japan till exempel på olika restriktioner för halvledarteknik. Så att stater kan tvingas att välja och företag hamnar redan i den situationen idag. Ja, precis, det är redan så. Ja. Peter, hur kan du ge oss någon beskrivning? Hur hanterar ni politisk risk på de marknader där ni finns på East Capital? Mm. Vi ser det ju mycket så här, det vi jobbar med är ju många av de här kanske mer spännande länderna inom situationstecken i världen som finns, och det finns ju både för- och nackdelar med att jobba i de här länderna, men en stora fördel är den snabba tillväxten. Tittar man bara på vad tillväxten i världen sker, och om man tittar vad BNP i nuläget skapas, så är det till stor del i Asiens tillväxtekonomier. Och vad som ett exempel, Indien växer nu med mellan 6-7%, om man växer med 7% då I 10 år så har man fördubblat BNP. I 20 år så har man fyrdubblat BNP. Det är enorma siffror som det blir helt enkelt. Och det här vill vi gärna vara med på olika sätt. Mm. Så hur ser vi det på det? Jo, vi tittar på världen. Vi utgår väldigt mycket från det globala MSCI-indexet. Och sen tar vi helt enkelt och investerar landsneutralt. Det vill säga att vi tar ingen landsrisk åt något håll. Och sen väljer vi bolagen. Och det här är det som jag tycker vi är det vinnande indexkonceptet. För kommer vi till Kina, då är det ny energi till exempel som vi tittar på. Yeah. Och då är det stockpicking som gäller. Mm. Så att då är det ju liksom, klart, politisk risk påverkar ju alla bolag. Och det sker ett regimskifte. Vi har val i Turkiet i helgen till exempel. Mm. Det kan hända mycket saker, både positiva och negativa. Och det är sånt man får väga in. Men det gäller att välja bolag som har... Man kan aldrig vara helt isolerad, men där det kanske inte slår lika hårt. Just det. Och är det samma tips då till privata investerare? Eller vad kan man, har du något tips hur man kan som investerare då hantera politisk risk i sina investeringar? Jag tror att det är bra början att titta på den typen av en väldigt diversifierad fond. Men kanske ett annat lite så här tips som inte så många känner till, det är det som kallas för frontier markets. Mm. Det är ju generationen under emerging market som ska bli emerging market. Mm. Det är ju en tillgångsklass som har jättelåg korrelation med övriga världen. Det vill säga har mycket lägre inneboende risk. Men har ännu högre tillväxt än vad man har i emerging market-delen. Så den underbara situationen, högre tillväxt, till och med ännu lägre värderat och lägre risk. Så det skulle jag komplettera med om man ska titta. Frontier markets och... Mm. Just det, men är det inte ännu svårare att kontrollera den politiska risken då i den typ av marknad som inte är så genomlysta, antar jag då? Ja, det är väl det vi har betalt för. Ja. egen sak. Vi har ju fonder som jobbar med det här. Just det, just det. Mm. Tack så jättemycket, Ellen Gustafsson från Dagens Industri och Peter Elam Håkansson från East Capital. Tack så mycket. Tack. Ja, Peter i tyckarsoffan, hur hanterar du politisk risk i dina investeringar? Eller när ni på Affärsvärlden skriver om bolag? Jag tänker, vi har ju några börsnoterade friskolebolag och så vidare. Ja, men det är, jag vet inte om jag tycker att det är någonting särskilt med det. Det är ju en omvärldsfaktor bland många och sådär. Jag tycker ett väldigt vanligt, som jag tror, misstag som folk gör är att man tror att politiker, och särskilt utländska politiker, drivs av på något sätt att man är rationell i att maximera sitt lands BNP eller någonting sånt där. Men det är inte så politiker funkar. Och det ser vi med Putin, och jag tror att man gör misstag om man tror att Kina drivs av liksom att maxa sin ekonomi, att de inte kommer göra någonting som går emot det som är ekonomiskt rationellt, utan det kan de visst göra från tid till annan. Ofta inte, men ibland kan de göra det. Och det där tror jag är ett perspektiv. Det är bara att titta på våra egna politiker, att maximera BNP, ja, det är väl ett övervägande, men det kanske är på prio 10. Just det, och då blir det ganska svårt att förutsäga det här, vad de kommer göra, antar jag. Ja, eller åtminstone ska man inte bara fredas och tro att man kan göra någon slags uppställning. Nej, men det är inte rationellt för Kina att vara så himla dumma, för att det kommer ju slå mot dem ekonomiskt. Mm. Ja, men det kanske inte är det enda de tänker på. Nej, just det. Jan Emanuel, vad har du för reflektion kring? Du har ju varit politiker. Vad är din reflektion till den här diskussionen som vi har haft här? Jag tycker det är lite märkligt när det kommer till resonemanget kring diktatorer och odemokratiska stater. Och att å ena sidan så är det så här, tabu, superläskigt, bort med dem. Mm. Och sen när det dyker upp någon som har mycket stålar, då bara, nej, här kommer jag svansande. Istället för att bara säga som att Kina, de är kommunister. Kommunism är av ondo. Om du vill vara med och blåsa på den grejen och vara polare med dem, kör din grej. Men du är lite av en bajskorv. Ja.
Ja, det är ju det där valet som många står inför som investerar på de här marknaderna. Nej, men jag tror, ni hade upp din tidigare diskussion om de etiska valen som du faktiskt har. Och det är inte bara den lilla spelaren som har de valen, utan det är de stora spelarna också. Och det går inte att blunda för att Kina är en kommunistisk diktatur, hur mycket man än vill. Och jag vill, det är bara ett litet medskick. Mm. Peter, har du något svar, ni som investerar på de här marknaderna? Ja, nej, men det är ju vad det är. Och som sagt, vi har ju valt att vara landsneutrala. Och vi tror ju att det finns ju andra aspekter än bara diktatorer. Vi tror ju att det finns såna stora klimatproblem i världen, så vi måste investera i sol- och vindkraft. Och då måste det vara i Kina, like it or not. Ja. Tack så mycket till både Tyckarsoffan och till panelen. Vi ska få höra om några intressanta nyheter från oss på Nordnet. Jajamensan, nu blir det lite nyheter och insikter från Nordnet, och med mig har jag Martin Ringberg, Sverigechef på Nordnet. Välkommen! Tack så mycket! Martin, du skulle ta med dig lite grejer, du tog med 22 grejer och jag sa det går inte, du får välja 5. Ja, jag tyckte det var orättvist, men jag försökte. Vi har valt ut 5 grejer i alla fall som vi tänkte vi briefar lite om idag. Vi utvecklar och vi jobbar i en väldigt rask takt. Utvecklar appen, webben etc. och skapar nya produkter. Och därför tyckte jag att det var väldigt, väldigt lämpligt att vi upplyser om det. För alla hittar ju inte direkt till de där finurliga grejerna. Men vi kan börja med vad man hittar den här punkten. Och det är bevakningslistor. De ser ni i appen. Så kika på den. Yes, bevakningslistorna. Fantastiskt häftigt, där man liksom kan utifrån ett tematiskt perspektiv titta på om man söker, ja men jag vill ha högutdelande aktier eller jag vill ha aktier som månadsutdelar eller AI för den delen, så har vi samlat listor på det sättet så att man liksom, man behöver inte börja googla, utan du går till bevakningslistorna och då kommer du få ett knippe aktier där som du kan liksom spinna vidare på och kika. Oerhört användbart, jag använder det nästan varje dag. Det var första punkten. Andra punkten då? Andra punkten är utdelningar. Utdelningar har vi pratat en hel del om. Vi vet också att väldigt många av våra kunder älskar att kunna se hur mycket utdelning får jag, hur mycket har jag fått, hur mycket av mina utdelningar ökat på något sätt. Och det är ju essensen av att äga aktier på något sätt, att få en utdelning. Och nu har vi den här så att du kan få stapla både på årsvis och månadsvis, men också prognostiserat så du ser hur mycket utdelning kommer jag få framåt. Så kan vi prata om lite våra egna fonder, och där har vi en nyhet idag också. Vi hade faktiskt en nyhet idag. Yes, vi har alla våra nordiska indexfonder fick faktiskt Morningstars guldstämpel, kvalitetsstämpel då, bland ungefär 780 fonder eller någonting sånt där, så fick våra nordiska indexfonder den här guldstämpeln tillsammans med ungefär 40 andra, vilket jag är otroligt stolt över. Men vi har ett väldigt brett erbjudande vad gäller indexfonderna som är bra som bas, och vill man inte välja det här med geografi själv och så vidare, utan man vill låta någon annan sköta det, vilket är en smart grej och som i princip alla banker har, då kan man tillverka någonting som kallas för fond i fond. Det har vi gjort, vi kallar det för Nordnet One. Det man alltid ska se upp med de här typerna av fonderna är ju avgifter. Så det var vad vi fokuserade på här, stoppade in våra egna indexfonder i den här fond i fonden och kunde då tillverka någonting som vi kallar för Nordnet One, som finns i 3 olika risknivåer. Vi kommer att se till så att du håller den risknivån du har valt från början, och för det tar vi 0,35 i avgift, vilket är super. Många gillar ju våra fonder, men vi har också många tillrop på om det kommer nya fonder. Ja, och naturligtvis, vi kommer till att lansera flera fonder. Vi har inte slutat att göra det. Och man kan alltid skriva i kommentarsfältet om det skulle vara så att det är någonting man önskar. Men absolut kommer man få se flera. Vi ska skapa en fin, stor, bred palett av indexfonder. Och nästa punkt då? Ja, det är rapporter. Rapporter älskar vi. Och vi har nu en funktion som jag skulle nästan vilja säga
att det är en, för mig är det en poddödare. Jag har slutat nästan att lyssna på poddar. Jag går omkring och lyssnar på kvartalsrapporter istället. Det finns alltså en spelare i appen och i webben när man går in på en aktie där man då kan trycka på play och lyssna på den senaste kvartalsrapporten som bolaget hade. Du kan också titta på de här bilderna som företagsledningen visade, och man kan också lyssna på hur då interaktionen mellan analytikernas frågor och hur bolaget svarade på de här. Otroligt intressant om man är intresserad av aktier och vill fördjupa sig i någonting. Ja, men supersmidigt. Jag använder det typ 2 gånger per dag. Och den femte punkten är lite av en lansering. Ja, men det är lite av en lansering. Vi vill bara slå ett slag för att det finns en skewness i det här med sparande och investeringar. Vi ser det i vår kundbas, men vi ser det också i samhället i stort, att det är fler män än kvinnor som sparar och investerar i aktier och fonder. Vi startar någonting som vi kallar för Nordnet Female Networks, och det kommer i princip gå ut på att vi skapar ett community där man kan ställa frågor, men man kommer bli inbjuden till webinars, live-event, man kommer kunna få chatta med Frida och olika typer av saker, allt för att liksom göra det här roligt om man inte redan tycker det, och göra det intressant om man inte redan tycker det. För det här är någonting som är viktigt. Och man kan redan nu gå in och signa upp sig på nordnet.se/nordnetfemalenetworks. Och vi lägger en länk här under beskrivningen på YouTube. Yes! Martin, stort tack för det. Och nu ska vi prata om vinnare, nämligen vinnare i våran tävling. Det som fanns i prispallen var en sån här ticket meter, det är som ett block där man kan livestreama aktiekurs för någon aktiekurs man vill ha. Och utöver det så var det en massa merch. Och vinnarna är så mycket som, på Facebook är det Kristoffer Jonsson, grattis Kristoffer. Här JBY på Twitter, och som vanligt på Twitter så är det ett specialnamn. Och på Instagram så har vi Daniel Walfridsson. Stort grattis till alla er tre. Och nu tänker jag be mig mot tyckarsoffan. Vi vet att det är mindre intresse bland damer än herrar när det kommer till investeringar, vilket är synd. Hur ser vi till att öka det intresset? Vi har gjort en lansering här med Female Network. Vi kan börja med det, Peter Benton. Ingen aning. Alltså, vi på Affärsvärlden tänker jättemycket på det här, men har absolut inga bra svar, om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker det är en jättesvår fråga. Varför det är så och hur man ändrar det. En möjlig förklaring är väl att män är ju berömda för att vara väldigt översjälvsäkra och tror att man själv är en bättre bilförare än snittet och såna här saker. Och det kanske märks även på sparandet. Om inte Peter hade några bra svar, har du några bra svar, Jan? Nej, jag har tänkt jättelite på det här. Men jag tror jag har lösningen. Numera så är det ju faktiskt så att du kan ju identifiera lite hur du vill när det kommer till kön. Så det är bara att vi identifierar oss som tjejer, så är majoriteten tjejer här. Så egentligen är ju könsfrågan utagerad. Och sen kan man också fråga sig hur intressant den faktiskt är. Om det nu är ojämlikt i det, hopp, tråkig historia. Men om det påverkar pensioner eller folks ekonomiska trygghet? Kommer det till den delen, det vill säga att att männen skulle vara så pass mycket bättre att placera så att pensionen blir bättre än de allmänna pensionerna där man då tryckt på en knapp och så är det någon annan som placerar de här pengarna. Så då har ju männen haft lite tur, för så riktigt så har det väl inte alltid varit när det kommer till att placera sin pension statistiskt. Ja, och då ska vi be oss till nästa punkt här i programmet. Vi ska prata investmentbolag. Ja, då är det dags för investmentbolag äntligen. Och med mig har jag 3 vd:ar. Vi börjar med Jörgen Ganne från Kinnevik. Vi har Flat Capitals vd Hanna Wachtmeister och Henrik Blomqvist från Bure. Och dessutom en analytiker från Spiltan. Alltså inte Spiltan investmentbolag utan Spiltan fonder. Välkomna allihopa. Tack. Vi börjar med dig, Erik. Det har varit ett tufft fjolår. Men desto bättre och muntrare har det varit i alla fall i år på börsen. Hur har det här påverkat investmentbolagen?
Investmentbolagen blir en summa av vad som händer i de underliggande bolagen. Så att, precis som du sa, det har gått bra, så det har gått bra för flertalet investmentbolag också. Sen vill jag lägga till att även fast det är nästan 24 grader ute, så känns det för mig som den 24 december, det vill säga julafton. För att jag brukar tänka på investmentbolag som alla dina askar. Det är en ask som du köper, du får ganska många bitar som kanske inte gillar alla bitarna. Och det är fördelen till man som investerare, att man köper en hög med saker. Vi har ju faktiskt produktifierat den här högen i en fond till och med. Så att jag kanske mer portföljförvaltare än analytiker, men som fondprodukt eller som investeringsprodukt för en enskild investerare är det ett fantastiskt sätt att köpa en portfölj. Och jag tycker liknelse med alla andraskar, kanske inte ska inte förklena det här till att ni är alla andraskar, men det är ganska bra liknelse tycker jag för en sparare som inte har funderat på hur investbolag fungerar egentligen, att man får faktiskt en hög av saker som är bra och i snitt kommer man gilla hela paketet. Saker som är bra säger du, för inget investbolag är bättre än sina innehav. Vi börjar med er i Bure. Ni har haft en SPAC som gjorde ett förvärv av ett bolag som ni redan haft investeringar i, Yubico. Berätta, vad var det som hände? Ja, vi har ju satt upp den här ACQ för 2 år sedan ungefär med ambitionen att hitta ett högkvalitativt bolag, intressanta utvecklingsmöjligheter som passar på börsen om man säger så. Och det tycker vi att vi har gjort i det här Yubico som vi då har delvis ägt lite i själva, men det har också varit en massa andra ägare. Det är 50% är faktiskt amerikanskt ägt, så att det här hamnar på en Stockholmsbörsen, det var nog en ganska låg sannolikhet från början. Så vi är superglada över den här affären, vi tycker den är superspännande. Och Hanna, ni har ju ganska nyligen gjort något jag tycker var extremt intressant, och det var att ni gick in i OpenAI. Ja. Alltså skaparen av ChatGPT, berätta. Ja, men jag håller med dig, det är jättekul. Och vi har på vår kant, både i vårt operativa arbete på Flat, vi är bara 2 som sitter och jobbar där. Och även i styrelsen i olika sammanhang arbetat mycket med deras produkter, både på nära håll och som användare av ChatGPT. Så att vi var ju stora fans, och vi har haft möjligheten genom framförallt vår styrelseordförande Sebastian Sepmakowski att verkligen följa bolaget på nära håll. Så att vi är stora fans och anhängare, så att det är kul att kunna få den typen av exponering och få med en liten del på deras resa. Jorgi, du har haft Yubico, Cybersecurity, du har haft OpenAI, ChatGPT-skaparna. Vad har du som är mest spännande i din portfölj om du måste välja? Det finns ju såklart, precis som Erik var inne på här, många i den här asken. Men vi har ju nyligen investerat ännu mer i ett av våra bolag inom hälsovårdsportföljen som vi tycker är värd att lyfta fram, Spring Health. Och de jobbar med psykisk ohälsa egentligen och har en fantastiskt bra plattform, också AI-baserad, för att ge egentligen bättre rekommendationer hur man ska hitta rätt behandlingar och rätt metoder för patienterna. Och det fina med det här bolaget är att vi investerade så sent som 2021 i det, och sen dess har de växt 7 gånger i storlek. Och det är klart att med värderingar och multiplar som har fallit så kunde vi göra en ytterligare då tilläggsinvestering i det här bolaget till vad vi tror en väldigt attraktiv värdering i ett bolag som går väldigt bra. Så det skulle vara ett. Och vi har fått in lite tittarfrågor, och de får gärna trilla in fortsatt. Det är ju trots allt live. Och Kinnevik, Jorgi från Kinnevik, du har fått en fråga från Little John som undrar: ångrar ni att ni har lagt om er strategi för några år sedan där ni satsar mer på tillväxtbolag istället för... Hej Little John. Svaret på den frågan är nej, av flera skäl. För det första så skulle jag säga att Kinnevik har alltid varit kända för att konstant förnya oss själva hela tiden. Det skedde ju, jag menar, tar vi 80-90-talet när Jan Stenbeck då ledde transformationer in i telekom och media. Det var människor som inte förstod varför det skulle vara nödvändigt. Sen i början på 2000-talet och 2010 när vi var pionjärer inom e-handel, då var det också väldigt otydligt för många på marknaden. Jag tror att man fick utstå kommentarer som att det var det dummaste man kunde göra och satsa på ett bolag som säljer skor på nätet. Och nu så är vi inne i en tredje transformation, om vi kallar det för det, där vi stöper om bolaget. Och faktum är att när vi tittar på den portföljen som är nyinvesterad under de senaste 5 åren, så har snittavkastningen per år varit 30% trots den här nedskrivningen. Så vi känner oss väldigt liksom nöjda med den typen av bolag som vi har byggt upp. Och det tycker jag är viktigt att lyfta fram. Den andra anledningen, ska jag säga, det är ju att
Men vi också jämför med vad som har skett med bolag som vi faktiskt har sagt farväl till. Och till och med för så att säga, räkenskapens skull, jämför den utvecklingen så skulle faktiskt idag Kinneviks avkastning varit lägre om vi hade bara suttit på våra händer. Så jag tror inte alltid att en förnyelse betyder att man gör det på bekostnad av kortsiktig avkastning. Vi tror jag bevisar att man kan göra båda samtidigt. Och på tal om förnyelse, det finns ju två saker man kan göra. Det är att plocka in nya innehav och testa det, eller så kan man verkligen foka på det man har i portföljen. Hanna, ni på Flat, är det liksom efter det här OpenAI, är det slutletat, nu är det fokus på dem ni har? Nej, det är en kombination. Jag tror precis som Georgi var inne på, nu när värderingarna har kommit ner och även i befintliga portföljbolag men också generellt i marknaden, så är våran strategi är ju att fortsätta tro på de bolagen som vi har i portföljen och följa dem och ges tillfällen och möjligheten att stötta dem, så tar vi ställning till det som egna investeringsbeslut. Men vi är absolut på köpluren skulle jag säga när det kommer till, jag tror att det är ett bra läge nu framöver. Nu har man liksom, det har blivit en tydlig värde liksom korrigering från förra året, och vi såg väl att entreprenörer eller entreprenörsledda bolag med kraftig tillväxt och lönsamma affärsmodeller, de hade väldigt svårt att sätta värdering eller hitta varandra med investerare under förra året och jag skulle säga början på det här året också. Nu börjar vi se att det här nya läget har liksom satt sig och man hittar, alltså investerare och entreprenörer hittar varandra. Så att nu börjar aktiviteten och de här attraktiva möjligheterna faktiskt komma upp försiktigt skulle jag säga. Och Henrik, du har också varit inne på det här att hitta värdering. Du hade ju den här spacken ni skulle göra någonting av och sen så börjar värderingarna det ni letar efter gå upp och ner och så vidare. Men nu när det är gjort, är det liksom klart nu? Fokuserar ni på det ni har eller är det hela tiden en jakt på nytt? Jag tror att man måste sätta sin portfölj i relation till nya investeringar hela tiden. Det är ett bra sätt att utvärdera ens eget jobb kanske, men också om man gör rätt saker. Det försöker vi göra och det är en liten disciplinfråga. Men annars så är vi ganska aktiva i de bolag vi äger. Vi sitter i styrelsen, vi är ordförande i nästan alla bolag och så vidare. Så men det är klart att vi har hög attention på våra bolag och att de ska utvecklas och bli framgångsrika. Men spännande saker finns ju alltid runt hörnet, så att, jag menar, det tittar vi på kontinuerligt skulle jag säga hela tiden. Och ni är spillda om fonder, ni har ju den här investmentbolagsfonden. Där finns det ju allt från, jag vet att man brukar säga att industrivärlden, det händer ju ingenting, ja, till att det händer hela tiden. De är ju kanske, dessa bolag kanske händer lite mer än snittet då. Hur ser du på det? Vill man ha sånt som rör sig? Absolut. Jag tror att en generell fråga som jag får ställa så här, som gäller egentligen alla tre, är ju den här att vi gör ju egentligen ganska mycket samma sak. Jag köper ju bolagen på en övergripande nivå och försöker packa ihop en portfölj. Ni köper de mer livebolagen, riktiga bolagen inne där. Och vi funderar väldigt mycket på, jag vet att ni också är det, men just det att man ger sig in en investering och så man tycker det är världens bästa sak man har hittat. Det gör man ju, för att annars skulle man inte köpa det. Sen äger man det. Och sen händer saker och då är frågan, när slutar man tycka det är världens bästa bolag? Den är en generell fråga till alla tre då, som jag får ställa öppen fråga. Så här. För den brottas vi väldigt mycket med just i våra fonder. Att man köper någonting, tror på det, engagerar sig i det, tycker det är bra och sen så händer någonting. Ja, när ska man sluta tro på det? Det tycker jag är svårast. Det är lättare att köpa saker än att sälja saker. Så att det vore intressant att höra. Vad med dig, Jorge? Ja, men det är ju en superrelevant fråga. Jag tror att en viktig del som vi tänker på, det är att man inte får, så att säga, ta för mycket hänsyn till det kapital man redan har lagt in i bolag. Det är ju lätt att man gör det så. Nu har vi kommit så här långt och det är bara lite till. Utan hela tiden försöka utvärdera all egentligen allokering med kapital utifrån de möjligheterna som finns. Så jag är helt enig med vad som nyss sades. Att när vi tittar på tilläggsinvesteringar i bolag, då ska vi testa det mot såklart hela portföljen i första hand, men också mot hela marknaden och de bolag vi kan investera i. Tycker vi ändå att det är en bra investering, ja, då får vi väl tro på att ta till då. Ibland har man ju den övertygelsen, men det är lätt att bara för att du har lagt in mycket pengar i ett bolag att du fortsätter. Du behöver inte vara rätt strategi. Jag tycker det var väldigt tydligt förra året. Vi går ju in i onoterade tillväxtbolag som är i alla fall backade av grundare eller dedikerade entreprenörer som vi tror på. Och jag tror att väldigt mycket av det arbetet som vi gör i våra relationer till portföljbolagen, vi är ju passiva så vi sitter inte i styrelserna, men vi har ändå relationer och är hjälpsamma i de
de innehav som vi har. Och då handlar det ju om att följa deras resor. Och det tycker jag var väldigt spännande under förra året. För att det blev väldigt tydligt nu när det liksom är en, ja, men det är en häxkompott av liksom alla möjliga saker som händer samtidigt, både bra och dåliga. Men vi har liksom ett paradigmskifte, skulle man vilja påstå, med AI, och du har konjunktursläget, du har geopolitiskt läge att ta hänsyn till. Se hur de entreprenörerna då hanterar det, och att snabbt kunna ställa om, att ta tuffa beslut och att vara handlingskraftig. Så jag skulle säga att mycket av vårt arbete ligger där. Och Henrik, du nickar ju instämmande på nästan allt Hanna säger. Jo, det kan jag göra. Men vi försöker på något sätt titta vår lilla position i den här marknaden som en bra ägare. Och jag tycker liksom, det är det vi har gjort. Vi har ägt våra bolag, två största innehaven mer än 22 år eller något sånt där. Så att jag menar, har vi tröttnat på dem? Nej, men vi har förflyttat dem. Vitrolife som ett exempel, det var 30 miljoner när vi investerade, omsätter 3,2 miljarder idag. Så det har hänt en del under de här 20 åren. Och det är väl upp till ägarna att försöka driva de agendorna tillsammans med styrelsen, alltså genom styrelsen. Och det tycker jag liksom, om man tröttnar på något, det känns kanske lite tråkigt tycker jag. Mer att vara engagerad, förflytta, stå aldrig stilla, hitta nya tillväxtmöjligheter. Och nu kommer vi till min favoritfråga för dagen, och det är att om ni fick sno ett innehav av någon av era grannar, vilket skulle ni sno till ert investmentbolag? Och vi börjar med dig, Hanna. Jag hoppas inte byta, men alltså byta ut något, utan bara plocka på mig. I Kinneviks portfölj så tycker jag Spring Health, som du var inne på. Jag var inne och kollade lite på det och har faktiskt hört talas om det. Det tycker jag verkar extremt spännande. Jag skulle inte påstå att jag kan väldigt mycket om det, men till synes väldigt intressant. Sen älskar jag Vivino. Appen. Nu kan jag inte dricka vin på ett litet tag, men det börjar närma sig. Så att Vivino och jag... Nu stod du i min kommentar. Och i Bure, Vitrolife, tror jag. Det är ett jättefint, spännande bolag som alltid har varit väldigt dyrt. Men av rätt anledning, tror jag. Så att Vitrolife. Ja. Jorgi, vem snor du? Ja, på Kinnevik tycker vi om så att säga stora trender och vad som händer i världen. Så att jag får vara så tråkig så att jag faktiskt snor de två bolagen som nämndes tidigare här. Jag tror både OpenAI och Yubico står liksom för just de här enorma skifterna som vi ser just nu. Säkerhetsfrågan kommer ju bara bli mer och mer aktuell, och jag tror att det finns ju säkert enorma möjligheter att pusha ut den här typen av teknologi liksom för ganska vanlig inloggning, så att säga, inte bara extra säker. Nej. Och OpenAI, men det förklarar sig självt. Vi jobbar ju jättemycket nu för att se hur alla typer av AI-applikationer påverkar vår portfölj. Så att vara nära det tycker jag är ett smart beslut. Henrik, de vill ha ditt Yubico och ditt Vitrolife. Ja. Nej, men om jag tittar på er här så är det väl OpenAI var jag också inne på. Det finns så mycket man kan lära sig där. Sen så var jag tittade på Kinnevik, så var jag så här, ha, ska jag vara så tråkig att säga Tele2? Men det fick man kanske inte göra. Men, förlåt, Tele2, det var inte meningen att säga det. Men då hamnade jag vid Vino också, för att jag tycker att det ligger nära kroppen. Sen var jag inne på Betterment ett tag också, i och med att vi har lite finansindustri i vår portfölj. Kan lite om det. Finns väldigt mycket den alla dinasken har jag. Några. Båda vill ha vid Vino. Vad är det som är så spännande där? Nej, men jag tror att det är ju en tjänst som har, du vet, så många användare. Det är världens största app för användandet, och det är för den typen av konsumentapplikationer, tror jag. Det ligger ju närma om man nu tycker om vin. Och nu tänkte jag lägga en curveball här och vända mig till dig, Erik. Du får välja ett av dessa tre investmentbolag. Vilken hade du valt? Det är en svår fråga. Därför jag sa en curveball. Exakt. Jag köper ju flera askar, vet du. Jag är inte plocka. Nej, men jag kan nog inte svara. Jag brukar få frågan vilken av våra fonder tycker du bäst om. Så jag tycker om alla mina barn lika mycket. Och i det här fallet så gillar vi alla bolagen lika mycket. För de fyller ju en funktion i portföljen på olika sätt. Jorge brukar prata om S-kurvan, det känner till, med olika delar av bolagen finns i sin tillväxtresa. Och vi försöker ju plocka upp en portfölj investmentfonden. En portfölj av bolag som finns på olika ställen i tillväxtresan. Skulle man ta bort något enskilt bolag så blir det ett glapp på S-kurvan helt enkelt. Så att jag skulle undvika att ta bort någon karamell i asken och konstatera att ibland får man en liten sur karamell mitt i någonstans, men som helhet så blir det faktiskt en väldigt bra portfölj, och man kommer fortsätta köpa alla askar nästa år också. Och en smällkaramell. Exakt. Jag hoppas inte på den för mycket smäll. Men då tänkte jag bolla vidare till våran tyckarsoffa. Där jag undrar, Jan Emanuel, du var med i Sparpodden för inte jättelänge sedan. Och då sa du att om det finns ett innehav du verkligen ville lyfta upp så var det Investor.
Men finns det någon av dessa tre du skulle vilja plocka in utöver Investor? Ja, man bara fick ta saker så där. Jag vet inte, kommer ni ihåg kakmonstret? Jag fick ju frågan så här, vilken kaka vill du ha? Den där, han bara, no, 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 no. Den där, han bara, no, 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 no. De bara, men vilken vill du ha då? Han bara, alla kakor. Ja, det hade varit gratis att ha tagit allt de hade. Men om jag bara får en, så då är jag nog sjukt tråkig. Jag gillar den här Vivino-delen, mest för att jag egentligen tycker om att bli full på vin. Men det är just att den ligger nära kroppen. Alltså, du fattar vad du köper och den är smart. Och det är en växande marknad. Man märker på unga människor blir mer och mer engagerade i viner. Nu när miljövinerna kommer, eller de här nya, lite egentligen äckligare vinerna men som varenda ungdom dricker. Så när de kommer smälla till så kommer det bli en riktig höjdare för aktien. Alla verkligen vill ha ditt Vivino. Mm. Nu är det upp till dig och ge bort den bara. Alla ska ha. Peter, någon favorit? Ja, det här är ju ganska svårt, men jag tycker att en reflektion är att Bure är ju lite spännande. Ni borde egentligen säkerhetsklassas som en slags beredskapsföretag. För jag tänker att både Micronic och Yubico är ju någonting som kanske är liksom lite unikt egentligen. Men det finns jättemycket häftiga appar och såna här saker. Men om vi pratar liksom stora framtidsutmaningar så blir ju det här med säkerhet och halvledare är ju rätt intressant. Och det har vi tyvärr väldigt få riktigt bra svenska företag inom. Och det är lite speciellt med Bure. En liten uppmaning till dig, Henrik. Ni får inte sälja bort de här ut i utlandet. Jag tyckte hans kommentar var smartare än min, så jag vill egentligen byta nu om det funkar. Ja. Det var härligt. Hörrni, det var det vi hann om investmentbolag. Nu ska vi knyta säcken, Johan. Stämmer bra det, Ara. Tack så mycket. Intressant punkt där med investmentbolag. Något utav spararnas favoriter, faktiskt. Som sagt, det börjar bli dags att avrunda den här sändningen. Otroligt tråkigt den kan låta. Tycker så, fan, vad tar vi med oss? Peter, känner du dig inspirerad och berikad efter den här dagen? Ja, absolut. Jag var jätteorolig att du skulle be mig att sammanfatta 3,5 timmar. Nej, du vill bara förmedla en känsla. Ja, nej, men jätteintressant och en väldig bredd. Liksom inflation och råvaror och smarta tankar kring aktier och annat. Så att, otroligt stor bredd och kul. Kul. Jan Emanuel, vad är dina intryck? Nej, men det är väl liknande. Det har varit, jag trodde aldrig att man skulle kunna ha en så djup och engagerad diskussion om någonting så otroligt tråkigt som just koppar till exempel. Till och med att man lär sig att tycka att även sånt är kul på något sätt. Och de som ni har tagit in har alla lyckats liksom få fram saker som jag inte trodde jag skulle tycka var roligt. Men till en viss del ändå gjorde. Så det var bra gjort. Super. Stort tack till er för medverkan i Tyckarsoffan i Nordnet Live. Frida, det är svårt att välja bland alla intressanta punkter här i programmet. Men vad tar du med dig från sändningen om du måste välja en eller ett par punkter? Om jag måste välja, det är väldigt svårt, verkligen. Men jag tar ju med mig intervjun med Niklas Wykman där han motsatte sig varje form av förenkling i form av det här registret då, för att förenkla ett framtida införande av förmögenhetsskatt. Och sen så pratade han ju lite om att det kommer ju komma det här skattesänkningen på ISK. Men han kunde inte ge något datum direkt. Nej, mycket intressant. Martin, vad tycker du stack ut extra i dagens sändning? Du får inte säga din egen punkt. Jag hade faktiskt tänkt säga det, men alla punkter på något sätt berör den, tycker jag. Jag tycker det var superspännande att lyssna på fastighetsdiskussioner, men nu också just när vi pratar med investmentbolagen, för att nu är det jag har färskast. Men det är så trevligt att sitta så och få lite djupare om innehaven också, för vi läser mest Bure, man läser kommentaren om Flat Capital eller vad det nu är för någonting. Men nu att få diskussionen om innehaven och deras respektive åsikter om varandra, det tyckte jag var jättespännande. Det är intressant. Ara, vad är dina intryck? Vad tar du med dig från dagen? Alltså det håller jag med om. Det är sjukt kul att höra vad de tycker om varandras innehav. Och att, jag hade ju inte tippat på att vin skulle vara som den alla pratade om. Jag använder den också, bara säg. Och sen har vi Jan Emanuel som sa så fint att han var ointresserad av koppar innan programmet, men nu är han mer intresserad av det. Det ser jag ändå som en win. Mm. Tanke på att vi ändå tog upp koppar som jag upplever faktiskt också är svårt att få folk att engagera sig i. Utmärkt. Stort tack igen till alla våra gäster och ett stort tack till alla er som har tittat på Nordnet Live 2023. Sändningen kommer finnas tillgänglig på Nordnets YouTube-kanal redan i eftermiddag om ni vill titta också i efterhand. Ha det fint och hej då från alla oss på Nordnet. Hej då! Hej då! Hej då. Nordnet Live sponsras av Nasdaq, AMF och Nordnet Markets.